Ja, det är bara att köra på helt enkelt, får vi se. Ja! Jag har fått in alldeles för lite rusdryck. Ja. I det här scenariot att klockan faktiskt har slamrat på till 19.01. Så jag ska försöka återgälda det hela, eller åtgärda. Mm. Vi ska se vad vi har för något. Vi har faktiskt julmust här som ligger och puttrar. Det är Apotek-Arnes som har tillverkat den där. Är det så? Och här har vi en vit dunk med svart kork. Ja, vad är storlek på den då? Ja, det är 5 liter din här. Volymen alltså? Ja, volymen 5 liter. Mm. Volmax. Ja. Yeah. Det är inte så jävla dumt. Nej då, vi kan ta en liten till att börja med. Ja. Och det är... Och ändå dröck en stark snaps här innan. 40% är det faktiskt. Det är faktiskt, det är ändå väldigt bra att börja med. Ja, det tycker jag. Kör vi lite julmöst i och med att det ändå är uppe sitta kväll och lite konkurrens med bingo, lotto och så vidare. Ja. Korken sitter kvar. Det är perfekt. Då slipper man ju tappa ner den i groggen och måste vara där med fingrar. Ja, det är sant. Som man har varit överallt med annars. Undrar när de ska börja med det där, att korkarna sitter kvar liksom på 5 liter dunkan. Ja, det kommer de att börja med. De brukar alltid vara lite senare där. Just när det gäller saker som är till för sprittillverkning. Ja. De vill ju generellt inte att det ska förekomma någon hembränning. Men de börjar ju liksom se efterhand att folket på landsbygden följer kanske inte riktigt stadsriktlinjerna. Och därav, då kommer det ändå en efterfrågan naturligtvis. Och där tror jag att plast... De som har tillverkat de här plastenheterna, ja, om 5 liters förpackningar, de kan fixa till det där. Ja, det är efterfrågan som styr trots allt. Ja. Skulle jag säga. Hur var det med chips förresten? Ja, det har jag fixat. Ja. Lite Moraträsk skulle inte passa jättedåligt just nu, känner jag. Och kanske heller inte Lars Vegas Trio, Lasse Vegas. Lasse Vegas? Ja. Det ska vi höra, det ska vi fixa. Ja. Kan även, ja, precis. Du kanske har i listan The List. Ja. Nu är den här, nu är det ju den här mixen som jag spelar just nu. Den är ju, fick vi i julklapp utav en lyssnare nere i Gävle som heter DJ Sim Tventon. Ja. Så han har ju suttit och gjort knåpa ihop den här åt oss. Radio Grog. Välkommen nya lyssnare till 23. Ja. Decembers sittning. När det är så här tidigt i sändningen, då skulle man egentligen kunna välkomma alla lyssnare. Ja, det skulle man kunna. Det är inte så många. Det brukar inte komma igång så här. Folk brukar ju bli, när man kommer hem då, bara, oh shit, det är ju Radio Grog. Springer de till den stationen där de kan lyssna. Men idag är det många som har suttit och väntat liksom, ja. Något jävligt. Och min förhoppning är att de faktiskt har suttit uppe tidigt. I tidigt skede redan. Ja. Ställde klockan på klockan 5 i morse till exempel. Gick upp och gjorde upp eld i V-spisen först. Spall upp en rejäl kask. Det skulle jag hoppas att de några har gjort i alla fall. Då är de i riktig fas just nu också. Ja, jävligt bra. Ja. Jag tycker, ja, nu är, det kommer mer och mer igång här så känns det som, ja, grejerna. Så att det behöver liksom... Ja, men det handlar om en inkörningsperiod med tanke på att förra gången det sändes från de här grejerna på riktigt, det var ju ett år sedan. Ja, det stämmer ju. Satt vi faktiskt här också. Ditt wifi är ju kallt så att det måste bli varmt. Jo då, kanske. Det måste bli varma på sig det också. Så det är mycket som ska hända innan det liksom blir en följd rulle på det hela. Ja, men det kan man ju för sig förstå. Precis. Jag kan berätta, i bakgrunden så har vi en Husqvarna 726. Väldigt svart är den. En V-spis som håller på att ge oss en charmant värme just nu. Ja, det är riktigt härligt. Det kommer bli väldigt behagligt på sikt naturligtvis. Ja, visst. Jag sitter fortfarande med skoter overall. Men det är bara för att vi har varit ute och åkt på berg idag. Berätta om vad som hände med overallen. Ja, det måste jag faktiskt berätta. Det kan vi ta i det här skedet när jag verkligen måste komma ihåg alla detaljer. Jo, men alltså det har ju varit snö länge här där vi bor. Det har ju varit snö länge på många ställen. Men då skulle jag ju fara runt och det här är ju... Det måste vara 5 helger sedan nu. Ja. Och det var blöt snön ute och jag tog lillskoten Yamaha ET340 från 1988. Jajamän. Körde runt berget här, for ner och det var ju ganska blöt snö. Och diken hade ju inte frys igen heller. Så att det är ju ingen kärle för 5 öre. Nej, och det var det absolut inte då heller. Mm. Det hade regnat otroligt mycket innan i alla fall. Sen kom ju snön och jag var ute och krosa på det där. Sen var jag tvungen att stanna på ett ställe för det var ett dike. Och jag tänkte, hur ska jag komma över här med den här sportmaskin då, som det ändå är.
Och där, vad händer? Jag kliver av skoten och sjunker ner till, ja, inte fullt knäna, men jag sjunker ner ganska långt. Ja. Då har jag ju stannat i Anderssons kohagen som de har haft ungdjurna på hela hösten. Ja. Och där, precis där de har stått vid foderhäcken och ätit. Så jag sjönk ner i dyngan, vet du. Jag tänkte, här kommer aldrig ifrån. Omöjligt, jag blir kvar här. Eller så lämnar jag skoten till nästa år då. Ja. Ja, men jag tänkte, jag drog i skidorna, för de är ganska små de där maskinerna. Och jag lyckas ju liksom dra han, fast jag sjönk ju ner så mycket. Och då sjönk jag ner till knäna sen i skiten. Det var väl någon hög som hade varit där. Det hade liksom underminerats med vatten, så att det såg nog inte ut så där djura var där. Men sen hade ju vattnet kommit underifrån. Åh, vet du, det, ja, det var ju fantastisk stank. Alltså man gillar ju det där på ett sätt också. Lantbrukslivet är ju trevligt, men just i det där läget var det lite irriterande. Ja. Sen var det en brun rand från skoten, för jag kom ju därifrån. Jag baxade ju vid diket då. Och sen var det en brun rand hela vägen ända hem, i princip. Och när jag kom hem så var det fullt i dynga i bogen då. Så han var full i skit. Fan, vad härligt. Och alltså stoftet finns fortfarande. Det kan antydas i skoteroverallen att det liksom, även fast man har gått igenom då kemtvätt på Härnösands allra största kemtvättsbolag som la ner 89 och det där. Ja. Så att, ja. Nej, men det var en riktigt trivsam resa på ett sätt. Med tanke på att jag kom loss. Ja, det är ju tur det. Ja. Annars hade det inte varit så kul kanske. Att jag fastnade där var väl en sak. Men skoten vill man inte lämna. Nej, nej, så är det ju. Vi vet inte riktigt. Nu säger vissa att det hackar någon jävels här. Så vi får väl se om det liksom fortsätter eller om det blir bättre. Eller, ja, det är inkörningsperiod hela tiden. Det är väl det som det är. Går det att få alla buffra mera eller? Nej, det vet jag inte. Det tror jag inte. Det är ju, det här är ju liksom utgående. Ja. Så jag vet inte. Precis. Ja, vi får se vad vi gör, vad som händer. Man får vrida på modemen. Vi har ju haft lite tricks förut med det där och sen har det funkat. Ja. Vi ska se här, vi streamar upp 128 kilobit. Det kan borde ju vrida på modemen så här, får vi se om det blir någon förändring eller försämring. Ja. Det kan ju bara bli sämre. Men jag vet inte. Är det 5G eller 2G du har loggat in på? Det är ju på datorn. Det finns bara en här. Den andra är ju något annat modem där inne. Ja, det är ju i residenset. Men det är kanske bättre att ta det då. Ja, det skulle jag inte tro. För det är lika bra täckning på, ja, jag tror Wi-Fi. Jag tror inte att det är bättre inne, vet du. För den står ju 5G på i alla fall. Ja, men det tror jag inte. Jag brukar aldrig använda det. Det är så jävla omodern om jag måste ha 2,4. Ja. Men 5G, är inte det att den använder nätet 5G ute? Jo, nej, det är det inte. Det är interna. Alltså, men då är det ju 5 GHz. Ja. Borde det ju heta då. Jo, men det börjar på G. Ja, jo. Okej. Okay. De där termerna har jag slutat lärt mig nu. Jag bara säger saker så låter det som att man kan någonting. Ja, nu vart jag påkomment faktiskt, så att det inte var så. 19.09. Ja, 19.09, ja. Ja. Vi får se här vad de skriver in här, om det liksom fortsätter och... Ja, men då går jag hämta ett annat modem bara. Här finns resurser inne. Ja, men det tror jag säkert att det gör. Jag kan ställa upp dubbla om det ska vara så. Ja. Hurra. Vi ska se här. Vad var det du sa någonting om att du ville höra för någonting? Ja, men Lars Vegas 10 tycker jag om. Just det. I alla fall så här dags. Ja. Nu är inför julen, så det är ju bra. Nej. Mycket bra. Nu ska vi fixa det faktiskt. Vad i helvete när det skulle vara besvärligt. Vad gör du nu då? Vilken grogg. Jag hör det. Ja, väldigt gott. Eller det är smakrikt åtminstone. Ja, vi får väl se hur det går. Vi kan ju inte börja hälsa till folket innan de hör oss. Nej, det går. Vi vill ju att de ska höra oss. Så att... Och innan det slutar, vad det hackar, vad det gör nu då? Ja, exakt. Men det är kanske du som håller på med någon server med porr samtidigt? Nej, men alltså jag har ju... Det är ju... Man porrsurfar ju inte jättemycket, eller? Nej, du har väl allt på datorn? Ja, exakt. I telefonen är det ju nu för det. Då harkar man ju bara fram den så är det liksom klart. Ja, just det. Ja. Det är inte så jävla dumt. Nej, det är ganska... Ja, på min 3210 funkar inte det, men... Gör det inte det? Nej. Nej, det är ju synd. I och för sig ska jag inte säga det, för jag har inte provat. Det var bara en förutfattad mening. Ja, det är sant. Mm. Ja då. Varför krånglar det? Jag tycker inte om när det krånglar. Nej. Ja,
Jag får spela något annat under tiden då. Ja. Jag ska smaka lite på den här groggen så länge då, medans. Jag kan ska jag flytta det dit bara för att flash freebasea lite grann? Ja, prova. Men då måste du stoppa sändningen då. Ja, just det. Pausar du så ska jag byta plats på modde. Annars får vi flytta hitta på någon annan lösning här. Nu säger de att inte hacka på. Ja, vad skönt. Så då får vi prova så här. Nu har jag ju berättat om min skitkörning på skoten och så kanske du har hackat sönder allting. Det går ju inte. Nej. Nej, för vi lägger ut det efterhand då. Det kanske inte var meningen att de skulle höra det heller så. Nej, jag vet inte heller. Nej. Men noisemakers är i bakgrunden tror jag. Ja, det vart det just nu då. Bra, är det någonting som de hör man det då? Ja, det tror jag väl. Bra, trevligt. Det är noisemakers från Tärnaby. Trevligt. Ja, men hör du dricker lite för ja, du har ju varit lite du är lite så att säga serviceman också just ja, på anläggningen. Jag ska försöka få igång allting först. Tar du fram lite chips? Jag var ja, lite sugen. Ska jag göra. Ja. Du ska berätta en kul grej bara. Ja, jag kan ta fram chips först. Åh, det medans. Alltså, och nu öppnar jag till alla här. Ja, det tycker jag. Ska ta ett stort också. Chips här rakt in. Ja. Men du? Ja. Men nu börjar det. Kommer du ihåg förra året? Nej. Den här dippen som jag hade gjort. Ja, den starka dippen. Ja, världens starkaste dippmix. Den glömmer man fan inte. Nej. Hur som helst. Jag tror vi kallade den för två dagar. För det kändes ju även dagen efter. Ja, den var ju brutal. Alltså det gjorde ju så jävla ont i ansiktet när man åt den här. Så man fick ju liksom, jag fick ju ge bort burken. För jag vågade inte ha den här påsen hemma med ungarna runt omkring. Nej. Men han som, det var ju en dippmix som jag hade köpt från Kryddlandet i Skellefteå. Mm. Och han som, den var ju kryddad med Carolina Reaper den där. Och han som odlar fram den där chilien, han heter Ed. Ja. En kille i USA som är, han är för jävlig på liksom chili. Alltså han måste ha världens stormmage. Ja. Och nu det här under det här året då har de släppt, eller han har liksom släppt en ny chili. Som är ungefär tre gånger så stark som Reapern. Som heter Pepper X. Som har kommit. Så att jag har faktiskt med mig en ny dippmix här. som jag har gjort. Oj då. Var det som var överraskningen? Ja, det här är en överraskning. Ja. Som jag har. Så den där har du provat han själv? Nej. Ja, men där blir det. Nej, så det är inte då ska det. Jag prova. Ja, gör det. Ja, det var ganska mycket du hade gjort då. Han har väl gjort på en halv liter ungefär. Ja. Så att det finns en halv liter stark dipp. Ja, nej det är faktiskt. Den är faktiskt en helt vanlig dipp. Jaha. Men det hade varit kul om den hade varit tre gånger stark som förra året. Ja. Nej, det behövs inte. Den här var riktigt god. Ja. Vad är för idigiri i den här då? Ja, det är två olika sorter. Det är en tortilla och en hot holiday. Trevligt. Het semester. Den passar väldigt bra till sprit. Ja. Och det är ju liksom det vi... Just nu är jag inne på Discord också för alla som... Det har ju strulat sig in i helvetet. Men det verkar som att de är med grabbarna här. Enköping säger här, Stenklyft. Och ja, det låter skitbra säger de. Sluta pillra på grejerna för helvete säger. Ja, vi ska inte röra någonting. Nu rör vi ingenting. Jag ska bara ta ner handen i byxan. Ja just det, smeka upp lille lille Janulf. Janulf ja. Janulf, det var han som du berättade om som var inne i underrede på Ulla Lahtis mamma på Alnön. Han som kom med båt från Finland och la till vid spikarna. Du sa att han hette Janulf också. Är det säkert? Ja. När då? Det kan ha varit förra årets sändning eller år innan det. Kul. Vi pratade om Berka, att han var på Alnön. Och sen halkade vi in på Ulla Lahti. Och varför hon hade ett finskt efternamn. Ja. Och då sa du att han kom förmodligen dit med båt och la till och knacka på. Och frågade om han hade någon kokkaffe. Ja. Ja, det hade hon. Men, ja, men är du sugen på något annat? Ja, det var länge sedan Janulf var inne i underrede på en dam hade han sagt. Ja. Så det var ju han. Det låter som mig, men jag kommer inte ihåg det. Nej, men det är det som är så bra när vi spelar in. Undrar om jag gör det nu? Ja, det gör jag. Ja, det är bra det. Ja, det är ju kanon. Vi ska hälsa nya lyssnare välkommen. Och vi har ju alltid en särskild hälsning till Junsele-folket. Ja, vi har ju pratat lite om Junsele idag när vi var... Vi har ju varit ute och rest lite idag också. Vi har varit ute och lite statusvagn här. Ja. Vi brukar ju egentligen propagera för att man bara ska vara hemma på gården. Ja. Men nu sen klockan, strax före klockan sex så har vi ju varit både i... Vi har ju varit i Bötsle och Skabäcken. Och så har vi varit i Grytjom. Jajamän. Och så Solum.
Och så om. Vi om. Ja. Ja. Det är väldigt berest. Det är ganska liksom på kort tid också tycker jag. Jajamän. Nu ska vi se här vad de säger. Perfekt ljud säger de här nu. Ja, bra, bra, bra. Jag börjar komma igång och bli lite mer talför här nu för att ja, det är svensken är ju som så att man måste ju faktiskt avsmaka diverse drycker innan det släpper loss. Ja, det ska man göra. Ja, det var ju bra att du drack lite turkshot. Ja, om den skjuter upp faktiskt. Får man säga det nu? Ja, ja. Ny svensk shot. Nej, men lakritsshot går ju bra. Ja, det är sant. Ja, det är ju lakrits, fast det är turkisk. Peppar heter ju, pepparn heter ju turkisk. Det är ju konstigt att den får det. Ja, de har inte kommit på det. De att de ska byta bara. Det är, ja, det är Kina puffar som har varit på tapeten i nutid. Ja, just det. De har bytt det först. De ska byta det nu. Nu ska vi se. Det är liksom väldigt svårt att, på, att logga in överallt. Du behöver inte logga in överallt. Du behöver dricka. Ja, jag gör det då och först. Och så vill jag höra på Lars Vegas trio sedan. Skål. Ja. Men det är ju på Spotify för att försöka logga in. Det behöver du inte ha. Du har ju kassettbandspelare och så har jag två vinylskivspelare, ja, det också. Det var ju faktiskt en här som från Huggning som han hade lyssnat på lite radio tidigare sändningar och skulle ha tagit någon musiklåtar. Alltså, ja. Lotus Mercy. Ja, det är alltså, den finns inte på Spotify tyvärr. Nej. Så att du fick liksom... Alltså, jag kan hjälpa dig, men då är det liksom på... Då får man gå på YouTube då eller någonting om man inte har MP3. En liten sån här, som de säger på det amerikanska språket, one hit wonder. Ja, exakt. Det var ju på det glada 90-talet som de gjorde den där Lotus-låten. Ja, gruppen kallades för Lotus och det var två herrar och så en tjej som sjöng. Det är ett klassiskt upplägg på de där grupperna. Ja, precis. Då ska det ju först vara i verserna så pratar de ju liksom, eller sjunger de ju, och sen kommer ju... Tvärtom är det ju naturligtvis. I verserna så rappar de ju. Fast på ett trevligt sätt. Inte på det här stenkastarjazzviset som har blivit vanligt idag. Nej. Han vad heter han? Nu ska vi se. Kattfoder. Han säger att V-spisen 727 han knäpper munter dagen till ära där nere. Har han något snö där nere? Vart bor han förresten? I Enköping. Ja, strax det. Söder om tror jag. Kan vara lite vitt på backen där. Ja, jag har för mig att de har sagt att de har fått lite, men det är kanske borta också. Ändå tycker jag att det är så konstigt att det är så mycket vitt överallt. För man pratar ju förvisso om en vit jul. Ja. Men det stämmer ju inte, för alla sitter och dricker. Ja. Och sen har vi det här med den gröna omställningen som har gjort att då kanske man skulle kunna tänka sig att ja, men visst, vi ska klippa gräs imorgon. Ja. Ja, det men sant. Det är ju vitt överallt snart. Nu? Så det är mycket som inte går hand i hand. Men det som går hand i hand, det skulle jag vilja berätta om. Och det är ju det här med julmust och alltså lokaltillverkat alkoholdryck. Eller ja, hembränt då. Det funkar i alla hem i alla tider. Det har det faktiskt gjort. Ja, så länge julmust har funnits. Och det har funnits länge. Mm. Åtminstone så länge jag kan komma ihåg. Nu är den här alldeles strax slut. Jag tänker med lite så här för min egen skull i år. Nu har jag druckit på lite igen eftermiddagen här också, men ja. Jag tror inte att jag ska försöka tajma groggarna nu. Alltså att det ska vara på tid. Var det i fjol du höll på att köra 4 i timmen? 2 år har jag gjort det nu. Ja. För att liksom, man behöver ju ha en historik om man ska utvärdera. Det måste finnas liksom, ja, trender bakåt att titta på. Ja. Har du kunnat gjort någon statistik kring det här som du kan berätta för lyssnarna nu? Ja. Att det här var meningslöst eller det här var jävligt bra? Jag kan säga så här. Det gav väl egentligen ingenting, alltså ingen positiv utdelning. Så. Men däremot så när det ringer var 15:e minut. Så glömmer man ju inte bort att dricka heller. Nej. Det kan ju vara positivt om man är liksom har det problemet att man är liksom lite glömsk. Ja, det är sant det. Men du skulle egentligen bara köra på måfå och känna att det kanske är ett bättre alternativ. För då får du liksom tankekraften och sitta och hålla koll på klockan tar ju liksom viss energi i också. Ja, bättre att bara sitta och svepa. Ja. Jo, det är lite grann. Men då har du provat det i alla fall. Ja. Och sen, ja, lite senare här så tänkte jag att vi skulle prova lite glögg och... Ja, och vi ska inte glömma att slänga in i vedspisen hjärtat i den här bagarstugan. Undra, nej just det, nu går ju inte heller. Det är ju jävligt bra. Vad gör du nu då? Nej, men jag tänkte att jag skulle ta ett kort som vi kunde lägga ut. Men jag gör det sen när jag ser ut och pudar näsan kan jag hämta telefon samtidigt som jag kan använda för att ta det. Jag håller ju på att äta mycket chips nu så då kan jag visa att jag har lagt ut om jag öppnar och tar fram magen här. Ja, perfekt.
Nu ska jag dricka upp den här kassan till gropa en gång. Det tycker jag. Mm. Det är väldigt viktigt. Jävlar vad god. Fan också. Ja. Det är ju, man blir ju glad. Med. Men det är kolagrog du sitter och smuttar på som jag ser. Så här på avstånd. Ja. Bra. Bra, bra. Hör på musiken lite grann. Ska vi trycka på musiken lite grann? Det är noisemakers trots allt. Det är jättebra det. Tärna folke. Mm. Vi ska göra reklam. Och det är... Jag skulle vilja göra reklam för Rickards traktormuseum på YouTube. Jag kan göra reklam för den i verkligheten också, men att han... Och de har ju inte öppet nu, men de har en julkalender så de öppnar luckan om dagen och så visar de olika grejer. För de som känner till det vet ju, men som inte känner till det vet ju inte än. Och då kan vi gå in på YouTube och så söker ni på Rickards traktormuseum. Ja, det är inte jag. Får ni se Rickard Öhman från Helgum? Nej, precis. Ja, det är Rickard Öhman. Men han är från... Fyra generationer tillbaks så är han från Ramsås. Jag har kollat upp det. Det är han är släkt med Öhman, han. Ja, det hör man på efternamn. Ja, precis. Det är samma. Det är samma nu. Och nu ska jag ta och spela upp en ny grogg här. Vad har du att berätta? Liksom, du hade något mer du skulle berätta förutom den här informationen om dippen. Ja. Alltså, jag hade ju inte... Jag lurar liksom. Gärna spritrelaterat, för jag känner mig liksom lite kul på det nu. Det, ja, det var inte det. Men alltså, det var det som jag funderar på i morse. Mm. Innan jag, det är det här. Och det här handlar inte om sprit, men vi måste avhandla det här. För det kan inte bara vara jag som har reagerat. Men vart är jultemat på Pornhub? Ja. De har inte fått upp gällarna på Pornhub på sidan. Nej. Det känns ju helt fel och... Det är julafton imorgon. Tänk om de inte hinner få dit de där kulorna av tomteluva nu. Mm. Det blir ju ingen riktig jul. Kanske den sidan har gått i en utländsk ägo på ett sånt vis att de inte firar jul. Ja, just det. De kanske är Jehovas vittnen. Kan vara. Som har tagit över. De är väldigt aktiva och förvärva porrsidor, tror du? Inte i dagsläget, men alltså, allting som kan generera någonting kan ju ändå vara intressant. Det är sant. I ett långt perspektiv. Precis som den här groggen som jag skulle ligga nu. Den skulle kunna bli ett långt perspektiv. Jag skulle kunna ligga jättebakis imorgon om det vill se väl. Ja, ja, det gör väl egentligen ingenting. Det är ju... Nej, mamma blir ju galen bara. Det är bara det. Hon har ju satt stopp för mitt supande här. Så att jag blir bakis på julafton. Hon tycker inte att det är imponerande längre. Nej, hon gillar inte det. Nej. Hon har varit med mig nu hela min uppväxt. Får hämta mig på stan. Fattar inte vad det är som händer. Härligt. Oh, en till grogg direkt. En till grogg direkt faktiskt. Det är otroligt ändå. Men jag ligger efter. Gör det? Ja, men vi har ju varit ute på sightseeing och jag har ju fått kört bil. Ja, du fick köra mig men jag hade ju också glömt datorn, så att det var väl otroligt. Ja, men det gjorde ingenting. Vi fick åka igenom alla byarna två gånger. Jag tyckte det kändes bra. Ja, jo, det gjorde det ju. Ja. Och byar är alltid viktiga. Jag brukar säga att orten är viktig. Orten är viktig, ja. Ja, ja, det kan man säga, men... Mm. Det finns en viss innebörd i det hela. Vad står det med då? Kan du läsa någon litet citat från nätet? Och kanske någon reflektion? För vi ska väl ha en... Strax ska vi försöka dra igång en liten reflektion över året, vad som har hänt. Vi ska prata om mycket ikväll, som du brukar säga. Ja, det är mycket som ska... De är igång här i... Discorden, lyssnarna, de frågar ut varandra nu om liksom vart de bor, var härstammar de ifrån och så vidare. De skickar lite bilder här med att de... Bra, dricker. Det där gillar jag. Ja, många sitter och dricker. Ja. Jag gillar att han sitter och dricker framför 727 där. Ja. Vi pratar mer om sen, riktigt naturligtvis. Vedspisen är människans hjärta. Ja, visst är det så. Om man inte har pacemaker och sådär förstås, för då har man ju ett extra hjärta. Men alltså, annars är ju... Vedspisen är ju jävusk. Ja, så är det ju. Framförallt är det hjärtat i huset. Men för min del så är jag ju ett med mitt hus. Så då är det ju liksom... Den har en central punkt. Absolut. Inne i det stora residenset, i det här fastighetskomplexet i Falurött, så står det ju en... Ja, den heter Norra Hammar, Huskvarna, det är samma där. Det är 1927. De är ju lite modernare än den här svarta här.
Och de är emaljerade, de är emaljerade. De kom på 40-talet de där. Det där har vi avhandlat i fjol att det kom, ja, precis, de kom på 40-talet då, ja. Så att inte ungarna skulle brinna upp. Precis. Och sen, ja, exakt. Men det missar de på ett sätt ändå, därför att många av de där har ju vattencistern på sidan. Ja, just det. Med en kran alldeles lämpligt i en treårings höjd. Ja, den blev ju också skållhet alltså. Ja. Just det. Ja, det var ju fiffigt. Men och så på berget då här uppe. Mm. Då där vi har, så att säga, jag har ju en stuga uppe på berget här som, där vi brukar ha våra toppmöten. Ja. Och där har jag en, det är en Husqvarna 3027 och de är ju nyare. Men det var ju bara för att den var gratis. Vi gillar ju gratis. Hur fan kan en V-spis bli gratis egentligen? Ja, men de vet vad det handlar om. Nej. Den som skänker V-spisen ser inte värdet. De tänker liksom kanske lite annat. Eller så har de massor med V-spisar. Jag väntar bara. Ja, det kan de ju för sig. Nej, jag tror inte de hade det. De skulle in med sån här häll. Jaha. Heter det? Induktionshäll. Okej. Okay. Så de gick direkt från den 3027 till det modernaste. Som du kan styra med blåtand och allting. Ja, kul. Mm. Är det blåtand på din? Den här V-spisen? Ja, det är tillval. Men det verkar inte som att när de satte in han så valde de inte. De hade inte den optionen då. Nähä. Men det kanske, man kan ju alltid eftermontera det då, antar jag. Jo då, det går ju alltid att eftermontera. Nu undrar de här i Gävle om det är okej att de dricker upp och tar en till. Det låter fantastiskt i mina öron. Ja. Hur skulle man annars göra egentligen? Alltså om man dricker upp och så tar man inget till. Julen är ju en höjdpunkt för många. Just det här som jag brukar nämna om det familjära, liksom att man... Liksom, fäderna i regel ska ju se till att vara så pass på den nivån att det kan bli otrevligheter och så vidare. För att då kanske de tar det lite runt resten av året. Så jag ser det nästan som en skyddsåtgärd mot barn och så vidare. Ja. Att man får liksom då den här distinkta ångesten som ramlar på. Och så blir det ingen supning förrän nästa uppesittarkväll. Och då har man liksom räddat kroppen ett helt år också. De undrar ner i Enköping nu om det är någon som har en sån här vattencistern till salu. Det blir lite sök och finn av det här nu. Ja, det tycker jag. Ja, jag har ju på den här svartspisen som är här då, som vi kallar han. Det är ju då den här Husqvarnan 726. Ja. 727, så heter den. Ja. Jag åt chips samtidigt som var så jävla gott så tungan höll på att krulla in sig i gommen här. Ja. Men det sitter ju en på sidan, på vänstersidan, men här så är det ju en sån här kopparfärgad extra tillvalskjosan. Det var ju option på den tiden, alltså dåtidens blåtand kan man säga. Ja, jag tyckte det där var roligt att det var så gott med chips och strungan krullade in sig i gommen. Ja, men det var ju, han njöt ju av det, han slöt sig runt själva planet. Ja. Det låter som en ganska besvärlig situation. Ja, vänta till du hamnar där. Ska du se. Ja, så är det i alla fall. Nej, men just V-spisar är ju någonting som vi brukar avhandla ofta. Men det är väl att man känner liksom att det kanske är den enda anledningen till att vi sitter just här också. Där vi sitter just nu. Det är väl den där. Annars har vi fått sitta ute på gräsmattan här nu då. Ja. Vi är inne, men jag tycker det är bättre att vara ute. Ja. Mycket bättre. Mycket, mycket bättre. Det är inne att vara ute för oss. Ja, så är det ju. Men det här var fantastiskt. Vi ska se. Det finns ju jättemycket god julmust. Och jag skulle vilja slå ett slag för Soinerts ändå. Ja. Som vill ha... Men det är must för vuxna. Ja, must för vuxna. Ja. Musta. Precis. Sen har vi ju de här som liksom kan bli lite... Ja, de har ju, man kan ju tycka att de är, men det är en trevlig bild liksom, så apotek Arne då, att det är han som är, om det är han på bilden det vet jag inte, men han har ju klätt ut sig till tomte då. Ja, det kan ju vara han, men man vet inte. Ja. Sen brukar vi ju sitta och ringa runt. Vi har ju ringt runt och lovordat lite olika företag i Radio Grogg förut i alla fall. Ett tag höll vi på att ringa till de som gjorde, det var OLV, då vi ringde till de som höll på att göra naturchips. Ja, just det. Och de har ju ett nummer här, 020. Det är Estrella AB. De blir knappast öppet nu ikväll. Men OLV, de har ju sålt ut nu. De gör sina chips i Litauen, tror jag. Ja, då blir det inga OLV här i alla fall. Nej. Vi är lite livsmedelsrasister här också. Så att vi försöker hålla oss åtminstone inom... Vi har försökt att hålla oss inom Ramsos från början. Ja, som svegan, som vissa säger. Man äter bara svensk. Men Estrella gick inte att få tag på ens nere i Erlandsbro här.
Så då fick vi söka oss lite längre. Ja, de fanns ju på affären. Men de har väl importerat dem i alla fall. Men det är svenskt sigill på han. De har stämplan. Och det är väl just för att vi ska liksom kunna lovorda dem i Radio Grogg då. Så att vi inte säger att det finns ingenting som framgår här att det skulle vara något bra med det här. Tim har precis lagt upp en bild här i Discorden att han sitter och dricker muskgrogg på Hammars julmust. Ja. Ur ett åttakantsglas. Och sen har han även ett litet åttakantsglas bredvid med något brunt i. Något svart. Kan det vara en turkshot kanske? Kan vara turk. De säger i nere i Gävle så kallar de det för järn. Vansinnes. Järn? Ja, det blir, så alla, de kallar det pyttesmå jättestarka groggar för järn. Ska vi ta också järn? Är det det de menar? Ja, det säger så. Ja. Det är ju bra. Man har järnbrist, det är ju livsfarligt. Men jo, det... Jag var i Gävle och hälsade på Tim en gång och då hade jag inte järnbrist kan jag säga när jag kom därifrån. Nej. Jag vet vilken jävels fyllare var det. Nej, men hjärnan funkar ändå inte konstigt nog. Nej. Nej, det är ju hjärna med H. Ja, just det. Jo, men det så det är inte samma. Jag pratar med många läkare om det där, men de säger att det inte är samma sak. Nej. Kattfoder undrar om vi har provat Biltemas chips. Jag har inte gjort det, tror jag. 5 kroners påsar, är det? Ja, man kan ju hoppas. Och stora, 1200 grammar kanske. Ja. Ja, vi ska i alla fall köra vidare. Och vi har ju lite noisemakers i bakgrunden. Och så kör vi de här sedvanliga drinkafton. Vi ska hälsa till Jönsele faktiskt, som vi brukar göra. Men många andra också. Vi har ju ett par lyssnare från Högda också innan Jönsele. Nilsson och Stenmark. 15 kronor kostar chipsen, säger de på Bilis. Då ska jag inte ha dem. Jag vill bara dyra chips. Så att då blir det aldrig något Biltema här. De ska kosta minst 25 kronor och gärna 30. Undrar om Biltemas chips är från svenska bönder, det vill jag veta. Det tror jag inte. De har väl en sån här centralproduktion nere i någonstans i Europa. Fast men, vi tillhör ju också Europa i och för sig. Men är inte Biltema som företag svenskt? Eller har de även filialer utomlands? Eller butiker? De hade ju här nere förut innan det var Jinsboa, vet du. Men att det gick så bra för dem så att otroliga Olle sa ju att nej, ni får inte vara kvar här. Nu ska vi börja sälja jeans här istället. Och så tog de upp produktionen någon annanstans i världen. Så jag tror att... Nej, jag tror att det... Jag vet inte riktigt. Men Biltema, i mina öron låter det lite svenskt. Jag vet inte, vad säger det för dig? Om jag hade öppnat jeansboa idag och börjat sålt sådana byxor, då hade det hetat Här nu jeans. Jag tror vi skålar på det. Ja, det gör vi. Det var ganska kul. Kom du på den nu eller nyss? Ja, nyss. Ah, okay. Jag tyckte det var kul. Mm. Det var så kul som musiken tystna. Ja. Oh. Noisemakers. Mm. Nej, vi ska snart lägga in i så snart kommer du få stänga av min mikrofon. Ska kasta in några björkpinnar i 727an här. Oh, mörsigt. Ja, jag skulle vilja höra på, för jag fick ju inte höra på, vad heter det? Lars Vegas Trio. Nej, jag håller fortfarande på med det. Så det kommer i sinom tid. Ska Las vi köra Vegas Trio. Du får höra den låten 2 gånger sen som kompensation för att det tog tid. Men det är inte mitt fel att det tar tid. Det är din uppkoppling också. Ja, men det jag har valt att vara på den säkra sidan, att det ska gå sakta och försiktigt. Då vet man att det blir ett bra resultat. Men du som är en sån jävla sportkonsument också, fan. Jo, i och för sig. Men det kanske är för på jobbet då, in i stan. Ja, det gör man ju från jobbet naturligtvis. Ja. Så man vill inte nöta på sin egen uppkoppling, så att säga. Man buffrar där innan man far hem. Ja, och så åker man hem och titta. Det är ändå jävligt smart. Så laddar man datorn där också, så att man behöver inte stoppa in den i väguttaget hemma. Nej. Heller. Nej. När man bara runkar man lite snabbt, man skämmer, så klappar man igen datorn sen. Och så går man till V-spisen igen. Det är mycket vi hamnar där. Slår av min mix så ska jag gå och slänga in och pinna här. Jag slår av din mic. Nu har jag nästan glömt hur man gör redan. Jag har ju hållit på mixtra. Vi har ju haft det här mixerbordet i... Ja, någon fan är det i alla fall närmare 10 år. Och jag har aldrig vetat vad någonting betyder. Så för nu i... Trots alla järn jag har tagit så fattar jag inte vad de här grejerna betyder. Det är så jävla mycket rattar och knappar på de här. Så igår så sjönk jag så pass lågt så att jag läste instruktionsboken. Det är ju inte många som skulle erkänna det. Nu tog du på det i väldigt intellektuella glasögon. Då kommer du bli lite smartare än vad du var innan. De vill... Stenklyft skriver in här. Ja.
och säga att om vi ska prata byar runt Jönsele så bör vi ta upp Tära eller Tara. Ja, det gör och, ja, fast det är samma igen. Så säger han även att det gör ingenting om vi tar hela kvällen innan vi hittar Lars Vegas Trio. Verkar inte vara något jättefan av det. Lars Vegas Trio är, behöver inte vara bra bara för att man ska lyssna på dem. Det tillhör bara. Nej. Nej, man spelar ju liksom, vi spelar ju inte musik för att det är bra, utan vi spelar musik för att vi har spelat den 100 gånger förut. Ja, det känns som ett måste mer eller mindre. Ja, ja, men det ska vara liksom upprepning och liksom, ja, det är väl inte så jävla kul att det blir nytt allting hela tiden. Nej, jag är ju ständigt emot det här som är nytt. Och då ser det ju liksom vad det leder till. Ja, jag sitter med en mössa här som det står Härnevölk på. Ja. Den här mössan är ju en klassisk sån 70-talsmössa som är jättebra att ha när man är ute på. Ja, man sitter och dricker grogg någonstans ute på någon is och håller på angla eller något sånt där. Då är det ju perfekt att ha. Så är det. Så att, och den har blivit kvar på grund av att den inte har fått följt med ut på någon sjö så många gånger, om man säger så. Ja, härligt. Jag har legat traktorn bra länge här. Mm. Jag tänkte inför sändningen så kan det vara bra att ha den där massan för att det blir ändå. Man har ju en viss outfit. Jag brukar ju ha min skinnväst som en viss... Skepparen här uppe i byn då, Asplund. Asplund? Ja, han heter Asplund. Jag ska springa ut och pudra näsan, ja. Lite snabbt bara. Och så ska jag hämta telefon i bilen så vi kan ta ett kort på oss. Det kan du göra. Du har ju telefon, ja precis. Det är den som är i bilen, ja. Ja. Vänta då, en sekund. Jaha, ja men då får jag prata med dem. Nu kommer jag ju säga en massa skit om dig nu när det har gått. Han är för jävla dum. Så att, ja. Nej men som sagt, var lyssnare, nya lyssnare. Vi ska försöka köra, då kör vi ingen Lars Vegas Trio. Då blir det väl något annat då. Jag skulle vilja höra något ljudligt, ja. Ja, Roland Cedermark kommer det heller inte att bli, så det är riskfritt. Povel Ramel kanske. Vad kan hända? Han ska hämta en liten telefonistverksamhet här. Eller en apparat i bilen som han ska... Han är så jävla modern, den här pojken. Så att han har ju satt upp kameran här på stativ bredvid själva groggbordet som vi har här. Och så sen så kör han själva utlösningen med telefonen. Så att han sitter... eller kör remote. Så gör han. Så gör inte jag. Jag får ju liksom gå fram till V-spisen och lägga in V-pinnarna utan att det är någon annan som kan göra det åt mig. Eller att jag kan trycka på en knapp så är det gjort. Det är lite manuellt. Men så ska det ju alltid vara. Ibland. Åtminstone när man trivs med det hela. Kan nämna för härskapet att det är några minusgrader här. Det är ungefär 6 eller 7 minus, va? Ska jag kan tippa på. Om man drar ut lillfingret genom fönstret utan att känna efter. Ja, hur kändes det för den då? Ja, det kändes ja. Nej, men det tycker jag verkar jättebra. Det blåser lite grann, så det kan vara därför som vi haft lite problem med själva installationsprocessen här på sändaranläggningen. Det verkar så. Men det är också skärpt till sig lite grann, ska vi kunna säga. Nya lyssnare, välkommen till Radio Grogg uppe sitta kväll. Och det är väl inte så ofta vi sänder det här mer. Alltså uppe sitta kväll blir naturligtvis en gång per år. Men det blir inte så ofta annars heller. Det är våra läkare som har sagt stopp. Har sagt att nu kanske det räcker mer att inmundiga. Det är liksom, det börjar ge resultat på världen och så vidare. Ja, järnvärde, men det kanske ändå måste se till att det kanske blir någon gång till. Vi har ju pratat om att vi ska sända här på stugan. Ja, det ska vi göra. Ja, någon gång kring påsk skulle jag kunna tänka mig. Vill du höra något roligt? Ja, det vill jag. Du vet Micksågen. Micke. Ja, din Micke. Ja, ja min Micke. Ja. Ja. Han hade ju tänkt, han trodde att han skulle hämta mig ikväll. Ja. Så han har ju suttit och varit nykter hela dagen i onödan. Så han var ju jättearg på mig nu. Ja. Han slösade bort en hel dag liksom. Det var ju lite festligt ändå. Ja, det var bra gjort. Men hur tänker han kompensera för kroppen då? Liksom han kommer ju vräka i sig vem vi nu. Ja. Jag skulle inte vilja stå i vägen för han... Blir syran din glad också. Men det är ju hans eget fel naturligtvis. Jag ska lägga ner den här för den var ingen snygg på... Hade ni någon konstig dialog med varandra liksom, att inte du han förstod inte liksom. Nej, jag trodde ju att han skulle liksom ska, ja. Nu kan vi ta en bild. Men det kommer vara lång slutatid nu, en halv sekund. Som vi får sitta stilla. Ungefär som när man höll på med glasplåtar för 100 år sedan. Då får man sitta jävligt stilla. Jag vill inte ha blixten för då blir det inte så mysigt. Nej, det är sant. Så vi tar en sån där nu får vi se. Jag ska hålla i min grog. Jag vet inte vad som hände. Nej, inte jag heller. Roligt att det var knäpptyst också. Ja, man kan inte prata samtidigt. Det är därför de ser så sur ut på de gamla bilderna som är 100 år gamla och mer. Ja, för att man inte kunde prata samtidigt. De skulle sitta blickstill. Ja, just fotografen det. Fotografen sa åt dem att det blir inga bilder om ni inte sitter still.
Nej, just det. Det är så. Det blir ingen brännvin efter det heller, sa de. Och då var det naturligtvis en jävla... Då lyder de på dig. Nu då får vi se. Oh. Då lyder de. Nej, men jag tycker det kan vara kul för folk att se hur vi har det liksom, när vi sitter, men... De får inte se V-spisen, men jag kan ju berätta om han som jag inte har gjort tidigare. Det är sant. Nu ska vi se. Jag provar en gång till, får vi se om vi sitter still. Ja. Det är jävla roligt att det blir tyst. Jag ja, jag älskar det här. Jag tycker, jag känner mig, jag skulle kunna bott i, jag skulle kunna ha levt för 100 år sedan och varit med på de här stillbildsfotorna då. Ja. Som ändå var, krävde en hel del engagemang. Vi har ju också klätt upp oss lika fint som på den tiden. Ja, gud ja. Nu fick jag ju ett sånt foto här, ska vi se. Kan vi ta det och lägga upp sen? Det är jättefina killar som är på bilden i bakgrunden också, om de syns. Jag vet inte, lampan är väl lite i vägen där. Ja. Ulin. Från Hemsön. Jag ska lägga upp den i Discorden så får grabbarna se där. Då liksom. Nej, men det tycker jag låter trevligt. Men vi har mycket att avhandla ikväll, så vi ska ju rappa på här nu så att vi inte blir bakis imorgon. Ja, just det. Som sagt. Bra tänkt. Fick du igång någon musik? Ja, men du, lite dragspel skulle ju passa bra när Nilsson lyssnar. Ja, det är han som inte gillar dragspel. Han gillar dragspel, men han säger att han inte gillar dragspel. Jaha. Ja. För det var någon som hade sagt att vad fan, vill vi inte höra någon jävla dragspel? Men det spelar ingen roll. Nej. För man sänder det ändå. Ja, men det kommer. Oavsett. Det är på gång. Det är bara så småningom. Ja, det kommer. Nu är det Laban i alla fall, en vinylskiva i bakgrunden här. Det är inte vinyl det här, men den är från 1985 tror jag. Är den det? Ja, den är lite äldre än... Jag har den där på vinyl. Jag brukar spela vinyl. Vart på väl rammel med vinyl idag till middagen. Nej. Därför känner jag mig så jävla glad nu. Trevligt ändå. Ja. Men vad har hänt under ditt år då? För det var ju ett år sedan jag träffade dig sist nu. Ja, du. Jag vet inte fan vad man gjort det här året. Det har gått jävligt snabbt, men det säger man ju alltid att det har gjort. Fan. Men är det inte också liksom att man går ju liksom, från imorgon kommer man ju gå och vänta på uppesittarkväll 2024. Det är lite så. Jag vet inte fan, jag har inte gjort så jävla mycket. Jag har varit dödläst på jobbet och sa upp men bad alla för åt helvete. Det var ju bra. Jo, det blir mer tid för läsk. Ja, det är jättemycket tid för läsk nu. Ja. Gud ja. Så det förstår man naturligtvis. Men, ja. Och det är ju såklart positivt. Nu såg jag det att jag hade mössan på mig på fotografiet som du tog. Ja. Och så har jag suttit och pratat om att det var en V-spis här inne. Just det. Det kanske var så att de förstod nu att den är kall. Är den det nu tror du? Nej fan, det är ju som sant. Och så är det sån här julafläkt uppe på, vet du, så han blåser ju. Han blåser mot Rickard nu, för Rickard har ju lite kallare kläder på sig än vad jag har. Ja. Och då, så du behöver ha lite mer. Jag har ju kavaj, för jag är ju så ICA. Tycker du dricker lite sakta? Naja. Det är inte någon fart på det riktigt. När jag väntar på dig nu, när du dök upp den där nu. Aha. Då ska jag bjuda på överraskning nummer två här. Ja, så dippen var ett. Ja. Och sen kommer två, då ska vi se, är det någon dryck det eller? Ja, det kan man säga. Jaha. Jag har ju... Ja, det där får vänta lite grann. Vad heter det? Jag pratade ju lite grann med dig i veckan här. Och vi pratade mycket om Jöns, eller vi var ju där 2015 och sände radio. På Kringlands camping. På Kringlands camping. Var vi på Corner House och söp ner oss på kvällen. Sen lyssnade på Nylands Järn och Hola Beach Boys. Och när vi var där uppe. Hålla. När vi var det är där viktigt uppe, med uttalet, annars kommer vi få påskrivelser. Hola Beach Boys. Vi hade en programpunkt på den tiden som hette Homas testar. Mm. Som egentligen, vi har varit bara två i sådana inslag. Jaha. Surströmmingsbad, brännvin och en sak till med brännvin. Ja, då är det chokladmjölk. Det har jag köpt nu. Underbart. Norrmejeris chokladmjölk har jag varit och köpt. Så jag tänkte, jag har varit på så jävla bra humör när jag hörde det där i veckan. Så jag tänkte, vi måste dricka det nu. Ja. Så jag har köpt 2 liter av det här nu som vi kommer kunna dricka ikväll. Ja, underbart. Och sen har jag den här flaskan. Och Norrmejeris ska vi också lovorda. Som jag ska prova att blanda det här med. I vanlig ordning. De gör gott, det står på paketet. Är det okej för dig om jag tar min egen brännvin? Du får göra det om du vill. Jag vet inte vad det där, vem som har tillverkat det där. Man kan ju bli nej, det vet du inte. Du får prova om du vill. Annars får du ta det. Men det här, nej, jag tar eget. Jag ska lägga upp ett kort på det här också sen. Men Norrmejeriers chokladmjölk, för er som inte har hört det, lyssna på sändningen från 2015 när vi första gången testade Norrmejeriers chokladmjölk med brännvin. Jag var lite rädd då att det skulle skära sig.
Ja, men det minns jag. Du hade stora liksom, så att du låg ju sömnlös några nätter innan där. Ja, gud ja. Ja. Men i helvete någon gång att du gjorde det. Och vad vi svor sen när vi drack. Ja, men, ja. Det var ju roligt det. Ja, visst. Absolut. Det var trevligt. Och då var vi faktiskt, jag kommer inte ihåg var han bodde någonstans. Det är ju Kristoffer Salin. Ja. Han som upplät liksom parkeringsplats till vårat lilla, på den tiden, sunda leverne. Ja. Så hade vi lite radiosändning och så gick vi på och som sagt, du hörde inte vad jag sa, men det är viktigt det där, det är Hola Beach Boys de heter. Ja, inte Hola. Nej, Hola, det är folkhögskola där. Det är, ja, stora det. Skillnader. Men Hola, ja. Berätta, var det någon badplats där uppe? Svar jag då, det är Betarsjön. Ångermanlands största sjö. Ja. Och nu har vi Junsele folk som lyssnar på oss, och det är otroligt viktigt här att vi säger rätt, för annars vet du hur det blir. Eller vet jag hur det blir. Ja, just det. Då kommer det hagla in, vad heter det, hatmail som de kallar det. Men det kan vara dialektalt. Nej, ja, det kan det vara. Ja, jag vet inte. Vi borde ju kunna den där dialekten nu eftersom att vi har varit där. Åtminstone på platserna. En av mina avkommor, den yngsta, hon har ju pratat stockholmska. Jaha. Och det är jävligt störigt. Jag vet vem är det som gör det, säger du? Min yngsta avkomma. Jaha, barnet. Ett av dem, hon... Alltså, idag, jag var ute och ploga idag. Och så det tog tvärstopp, för jag körde in i snödriva. Och så hade jag inte hett upp schaktbladet. Så hon satt bakom mig, så hon flög rakt in i ryggen på mig. Och så säger hon så här: aj, jag slog näsan. Och då tänker man, vad fan är det frågan om? Det heter inte så där. Det är jättekonstigt. Ta det där som en varningssignal. Du måste kanske gå in, du kanske går in med full kraft. Men det är det att bromsa. Barnas morfar, han var från Stockholm, tror jag, eller han har bott där. Aha. Men han kom ju på liksom att fan, det här går ju, det här blir ju ett helvete det här. Ja. Så han flyttade ju till Hammarstrand istället. Det var ju, har ni gett han blommor för det? Jag skulle kunna ge en 1000 spritdunkar. Han finns inte tyvärr. Han dö? Ja, han är bortgången. Aha. Sen länge. Så att, men nej, tyvärr, hade han levt så får så du gå på graven och ge blommor, för han gjorde ju ett jävla, vilken resa. Alltså, ja. Folk brukar ju säga det idag på tv. Ja, jag har gjort en sån resa, du vet, på såna här tv-program som Så Mycket Bättre och sådär. Ja, jag har varit med mig sen resa. Det där är en resa åt rätt håll. Ja, Hammarstrand är ju liksom, undrar hur det är, liksom just, hur tänker man just ut det? Jag tror att han har suttit och googlat. Ja, världens mysigaste ställe så här, googlan på. Där man kan göra saker utan att alla andra vet det, fast de som får reda på det är liksom den granne som kanske går ut med hunden då. Ja, det beror på vart han bodde naturligtvis. Ja, så är det ju. Och hur mycket naken han var ute på gården och sånt där och visa upp sig. Jo, det blir ju. Nej, Hammarstrand, det har vi har väl det, du har ju lite anknytning dit nu trots allt. Ja, exakt. Så att, vi får väl nästan åka dit någon gång med någon husvagn och kanske göra någon liten minisändning. Jag har ju sänt radiogrogg från Stekenjokkfjället 2 gånger. Och en av inspelningarna, jag tror att det finns inspelat av en gång i alla fall. Vilket år var det? Först var det 1900, det var det för fan inte alls. Men jag har varit med i Radio Grog sedan 1998. Men det här var 2012 var det, tror jag vi åkte runt. Eller om det var 2011 till och med. 2011 sände vi radio. Och sen ja, precis. Och sen 2012 också. Sen var det 2013 med Fredrik Östman. Han var med. Det såg ju för jävligt mysigt ut. Det var mycket naket då, va? Väldigt mycket naket. Väldigt mycket naket. Men vi var bara 2 personer, så att det var inte så många som såg oss. Smaka på det där nu. Mm. Helvete. Alltså det här. Affären har väl stängt naturligtvis för folket. Det har han inte gjort kanske på alla ställen. Norrmejeriers chokladmjölk. Blanda den med hembränt. Eller om ni har möjlighet att gå på bolaget. Vilket de flesta. Det är ju ingenting man rekommenderar så. Men om ni har riktigt bra brännvin i alla fall. Mm. Då tycker jag att ni ska prova det här. Det just den här biten att det skulle liksom skära sig. Det var ju någonting som vi släppte då redan i 2015 var det. Jag vet inte vad jag fick det därifrån, men alltså, nej, det är gott. Men det är väl just den här biten att det är mjölk. Ja, det känns som gott. Att mjölk ska skära sig med, därför att jag har en barnkompis till mig. Mm-hmm. Han åt
till frukost en gång brännvin och mjölk med flingor i en tallrik. Ja. Det var egentligen ingen höjdare. Alltså det skar sig liksom. Det var inte den där riktiga liksom Vasaloppsfrukosten om man säger så. Nej, det kanske inte var det. Men samtidigt förstår man ju liksom att ett utgångsläge från det kan ju bara bli bättre också. Om man äter liksom flingor och mjölk och brännvin till frukost, det blir lite som att man har fel valla skidorna kan man säga. Om man ska ut och liksom staka på så där långt, 9 mil ändå. Ja. Det går liksom inte riktigt. Men det är det, det är sådana där citat som gör om gör rätt passar väldigt bra också. Ja. Nu verkar som han nu skickar Anna en bild här på Micke i Discord. Han nu sitter han i soffan och vräkvis efter en dags bortkastad nykterhet. Mm. Roligt. Mm. Ja, det ska man ju. Ja. Han har ju lite att fylla upp av. Hur lång är han? 2,15, 2,20? Nej, det nu ska jag snarare tänka mig någon 2,75 någonstans där. Det blir, han växer ju fortfarande. Han gör så, det. Ja, gud ja. Han är så ung. Ja, han är väldigt ung. Vad heter det? Och, men han pratade med sin pappa igår i telefon. Mm. Och då kändes det som att de var så jävligt törstiga båda två. Så jag tänkte så här, det är ingen mening att fråga om de här kommer köra idag. Nej. Men han jag är att snäll med dig, han är lite rädd för dig vet du. Jo, nej, det han vet. Men då gick han stig och han liksom, men han har ju varit liksom, han far ju inuti min syster också. Så det är väl därför han är rädd. Ja, det är ju känsligt där. Och det är ju kanske ingenting som man liksom bara viftar undan och dammsuga under bort. Eller sopa under mattan rättare sagt. Inte dammsuga bort, ja det kan man ju göra och, men då får man inte prata om det. Nej, det är väl det. Men nu vet jag tänkte så här. Ja. Att det där var ju ganska kul det där. Jag tänkte säga här retan imorgon på julafton. Jag tror imorgon tror jag inte han slänger bort hela dagen nykter heller. Nej, det måste vi bota bakfyllan naturligtvis på tidigt stadium. Och där tycker jag att vi har ju kommit så pass långt i utvecklingen nu att det finns veckaklockor och sånt där. Och jag tycker det har liksom, för förut var det ju tuppen som gal. Mercy igen. Men du vet, nej, men jag vill höra lite, jag måste ha dragspel. Ja, annars kommer jag inte i fas. Ja, du får vänta lite. Jag känner att liksom, jag inte det riktigt, kommer, det jag känner mig lite naken trots min skoter. 2/3 kvar innan jag är inne här. Okej. Okay. Eller 1/3 kvar. Det var så jävla gott, vet du. Sen kommer de. Nu dricker vi choklad. Vi dricker vi chokladmjölksgroggar här. Anders Larsson, vet du, med dragspel, vet du, på högsta. Men alltså, det här är, det här jag måste fan i mig för, nu måste jag få ventilera det här en gång till, fast nu är det ju så, det är ju, vadå? 8 år sedan sist vi sa det här, men då, när vi drack det här då var det så jävulens gott, så då sa man så här, alltså kolagrogga är inte så här gott. Men det kan man nog säga nu också, för det här är otroligt gott. Det är, och sen när det inte är någon kolsyra så är det någonting som händer med mig. Det rinner ner så pass lätt, alltså det är ingen motstånd alls. Jag skulle vilja säga att det här, den här Norrmejeriers chokladmjölk. Jag kan ta ett kort här på det här chokladmjölken. Så. Den här fantastiska brygden, eller vad man ska säga, som de har fått ihop. Ja. Det är alltså Norrlands Sveppes, om man säger så. Ja, det kan man verkligen. Drinkmix på liksom på tetrapack. Bra för miljön också. Verkligen. Och det är ju där som vi har berättat lite grann om den här gröna omställningen också. Liksom att man ska börja elda med ved nu istället för att ha elspis i köket. Det ska vi komma in på sedan. Men jag tänker i alla fall att det här är ju någonting som... De har ju naturligtvis testat ut det här med brännvin redan innan de börjar servera ut till affärerna. Åh, helvete. För att det blir så jävligt gott. Det blir inte så här gott om du blandar O'boy. Det blir inte så där bra. Nej, men det är någonting med den här. Den är liksom lite nästan klumpig. Alltså det, när man häller ut paketet så är det som ja, så blir det. Men i glaset är han inte så. Nej, precis, men det kan ju ha med brännvin att göra. Det är därför att det ska blandas med brännvin. Ja, det är därför. Har du druckit det här utan brännvin någon gång? Nej, inte jag heller. Men det är ju ingen mening. Då kan man ju ta och boja lite. Men cola har man ju smakat utan brännvin någon gång. Jo, någon gång så där man gör en miss. Jag älskar de här fönstervarma cola groggarna som står kvar sedan dagen innan. Ja, helavslagen och... Ja, visst. Ja. Och så jävligt starkt. De ska se ut som Trocadero i färg. En riktig byströmmare. Det var en riktig, han lever ju än. Han körde buss här i kring och ja, han blandar ju brännvins. Han blandar kolagroggarna så de såg ut som Trocadero. Och då kallar vi dem för byströmmare. Men det är trivsamma. Ulf heter han i förnamn förresten. Alla det som, låter ju egentligen inte Uffe. Något gott. Alla som känner till Uffe vet ju att han är en väldigt fantastisk för starka drinkar. Jag fattar inte att, det, alltså att folk
uppskattar det här, när det ska vara så in i jävligt starkt. Men jag tror att det, alltså han, annars skulle jag, han aldrig bli omnämnd i Radio Grogg. Om det inte nej, vore de där groggarna. Men han har ju kunnat bara ringt in och sagt något kul istället liksom. Alltså, nej, men det här har han ju planerat länge. Ja, det är ju sedan 60-talet han har planerat det där. Tänk att folk ska behöva dricka så in i helvete mycket. Men det är bara för att det ska bli någonting på Instagram, du vet, och X och Twitter och allt vad det heter nu för tiden. Alla ska se frän ut. Ja. Då det egentligen räcker bara att man lägger in en pinne i 726an och så är man glad. Ja. Så tycker jag i alla fall. Men det är ju bra att man är, ja. Alltså det är otroligt gott. Men det är så jävligt, jag fattar inte. Nej, jag tror... Vi var i Prag ett gäng för ett par år sedan. Mm. Och så vart vi... Vi var på ett ställe och så satt vi oss ner och så beställde vi in liksom, ja men vi tog varsin pina colada liksom, tar vi. Det är gott det. Pina colada. Ja, och så drog vi och så bara, ja, och så satt vi där en stund liksom och så bara, ja men efter som rätt som det var så liksom, ja, hade kanske väl druckit 6-7 stycken var. Och så skulle vi resa oss upp och gå och betala. Mm. Gick inte. Alltså man, alla liksom mer eller mindre brakade ihop när vi skulle ställa oss upp. Och då kom vi på det där att det var Andreas Edström faktiskt som sa det att fan, jag undrar om de inte liksom häller äggvita i drinkarna. För liksom, när man satte det mot mun så här, mm, då var det så här som en hävert. Så ja, hela drinken bara... Ja, det rann in. Satte man en liten droppe i mun så följde hela drinken med ner och man kände ingenting. Ett välsmort glas. Det gick sin helvete, så bara rann rakt ner i munhålan alltihopa. Ja. Så att det måste liksom vara att de har fått bund ihop det på något vis med ägg tror jag. Ja. Och då rann det ner lättare, menar du? Ja, det vart ju sån sekt. Så att ja. Man kunde liksom inte bara ta en klunk, utan hela... Det vart en svepning, liksom... I fast... barns måttmätt skulle det vara kallas för slime. Ja, slime, ja. Man märkte liksom ingenting. Mm. Bara försvann bara. Nej, du har nog rätt i det där. De har ju trick, naturligtvis, för att det ska försvinna fort. Ja, de är stora alkoholproblematiker i Tjeckoslovakien också, det kan man inte säga. Absolut. Och sen har de ju stora farbröder som kan bära ut folk då, som inte kommer därifrån när de ska ställas upp. Ja. Det är dags att gå hem, så att säga. Ja, men hörru du, ja, men annars tycker jag året har varit fantastiskt. Det har ju varit ganska mycket olika trevliga scenarion det här året. Du har ju skaffat ny snöfarkost. Ja, jag har gjort det, men jag tänkte den gamla får vara kvar. De gamla. Jag har gett bort en skoter till Lasso. Ja. De har ju sagt så här, vet du, det är ju det som är. Det finns ju ett inslag på nätet att i Älvsby kommun i alla fall så är det så att det fanns en herre som sa att har man mindre än 3 skotrar på gården så anses man som bök. Nu är inte vi så hatiska mot homosexuella här, så att, och homofiler som det heter i Norge. Så att, men jag tycker ändå att man ska ha 3 skotrar minst. Ja, men det kan jag tycka. Det är ju inte jätteviktigt att man har en skoter om det inte går att åka skoter. Men om det går att åka så tycker jag man ska ha det. Och det är liksom kanske inte mest bara för att det kanske ska vara kul att köra, utan liksom det, man ska ha det för att du kan bli insnöad. Alltså det är ju en säkerhetsåtgärd, likt MSB kommer ju gå ut med det där sen också. Det finns ju vissa saker som man ska ha i hemmet för att liksom vara icke-livegen då, som det kallas. Fast livegen tycker jag ska vara ett ord som betyder att man klarar sig själv. Men det är faktiskt helt precis tvärtom. Ja. Så att skoter är en grej och vedspis är en grej. Pärkällare, det är jättesvårt att ha om man inte har en. Nej. Men om man har en så är det ju liksom, alltså man får ju gå på de här större middagarna också. Nu ringde de ju till exempel, försökte kontakta oss både via brev och telefon här från Nobelfesten. De hade ju hört liksom att ja, våran pärkällare är ju lite speciell och sådär. Den är ju sen, ja, gammalt då, och stensatt och så vidare, och att vi liksom ändå tar hand om den på ett sånt kultiverat sätt. Vi förvarar mycket brännvin där inne bland annat, och potatis också för den delen. Ja. Och då ville de liksom att vi skulle få komma och träffa då de här uppsatta höjderna som bara har pengar, som inte har en V-spis och inte har en pärkällare. Nej. Men vi sa så här att vi struntar i det där. Vi kan nämna det där i Radio Grogg på uppesittarkvällen att ni har hört av er, men mycket mer än så blir det faktiskt inte. Det tycker jag det är. Det ska de ha naturligtvis, att de har hört av sig. De kan få en liten stjärna i kanten, men kan de nej få. Tack. Nu är de med oss, Bylund här från Gävle, och lyssnar också. Nu hällde jag precis upp en liten prutta där. Jag ser mig. Det. Det är lite järn då, som de säger där nere i Gävle. Nu är inte du, vill inte du vara sämre, så du tar också nej, en. Nej, jag tar också en, men då var det slut. Turk
shot det här, lakrisshot. Det är din lillebrorsas fel, han var här och drack ur den där igår. Ja. Han bor ju uppe i Helledal han. Ja, det gör han verkligen. Och nu tror jag, ja, och jag tror att han är hemma idag faktiskt. Nej, det går. Ja. Han kanske ligger, nu kan han ligga hemma bakis. Möjligen. Men han ska, jag ska umgås med han imorgon på julafton. Vi är ju släkt på ett sätt också. Ja, ni är släkt, men ni är bröder. Exakt, så att vi kommer ju att fira jul och vi firar egentligen. Julen är ju så lång period. Ända från första advent egentligen så är det ju helt fullt legalt att bara fira. Ja, fast jag skulle nästan helst vilja påstå att julen börjar väl egentligen med det här. Ja, i och för sig. Det är ju liksom allt innan, det är ju advent och Lucia och hitta dit. Men jul, det här puttar ju igång julen då. I samklang då med jultemat på Pornhub.com. Ja. Alltså jag måste fan, så jag logga in på Pornhub nu och titta om de har fått till det där med temat. Jag blir, alltså det stör mig något liksom gränslöst. Jag har inget dator, jag vet. Så jag kan inte kolla så mycket. Men jag har ju ett par fina... Jag har ju andra grejer här som jag kan njuta av. Jag har bykistan till exempel som står här på golvet. Jag har ju fått ärva den nu, byborna. De frågar här om jag accepterar kakor, men det kan jag väl göra. Ja, men det inte, är inget gott. Inget jultema på Pornhub än. Nej. Vad i helvete är bjällrorna och julmössorna någonstans? Alltså jag blir galen. Vi får ta det en annan dag. För det där har man slutat tänka på nu när man har druckit några drinkar. Porvet, det är... ett nödvändigt ont bara. Men nu har vi ju annat att tänka på. Det här till exempel. Ja just det. Turkshotten. Ska vi skåla? Ja, det ska vi göra verkligen. I de här små fantastiska åttakantsglasen. Mm. Ja, välkommen till nya lyssnare. Jaha. Välkommen till nya. Vad heter det? Vad heter jag missförstod det? Att vi skulle byta av. Ja, ibland gör jag inte det. Nej. Men ibland gör jag det för att jag känner att jag vill ha kvar lite grann av den där vitala smaken som den ändå innebringar. I munhålan. I munhålan. Jag kommer alldeles strax att ta en till sån här härlig chokladmjölkskrog. De var riktigt bra. Jag tror att lyssnare som tycker att de flesta har nog inte provat det här. Men du, vart någonstans går gränsen för vart man kan inhandla Norrmejeriers produkter? Jag tror att det är jättesvårt att svara på, men det handlar om, förmodligen handlar om vilken produkt det är. För, ja, det kan vara så. Jo, därför att den här som heter, vad fan heter, Västerbottensost. Ja, den gör du för Burträsk. Ja, Burträskarna har ju fixat till den där. Förutom Burträskstämman då, så har de ju ost. Ja. Och den går nog att köpa ganska långt söderut. Jo, men den är ju liksom riks. Ja. Men den är inte Norrmejerier som gör. Är det inte det? Nej, jag tror att det är helt eget. Jaha. Västerbottensost, det är ett eget märke. Ja, det kanske är det. Det borde jag kunna eftersom att det är norrut. Jag brukar kunna allt som är norrut och så kan jag ingenting som är söder om Gnarp. Förutom att Stockholm är ingenting att vara i. Det är det enda jag har lärt mig hela mitt liv. Men de här grabbarna från... Fast har vi lyssnare från Stockholm så måste jag väl ändå ge er att... De har rattat in kanalen. Ja, jag tycker att det är bra att ni har rattat in kanalen. Jag vill ge er ett tips. Men de här killarna från Röbäck som var med och lyssnade för ett par år sedan, de bor ju inte Umeå. Jättelångt ifrån Burträsk. Nej. De... Kanske vet, men jag tror inte att jag tror så här, det står inte med Norrmejerier på Västerbottensost. Nej, men det kanske är så. Jag vet faktiskt inte, du ställde mig på pottkanten. Nu kommer folk sitta och googla och fixa det där. Men jag har ingen dator, jag har en Nokia 3210 här bredvid. Så den kommer inte så långt på. Ja, men så är det nog. Men jag har väldigt goda drinkar framför mig istället. Men jag vet att de här andra, Arla, de gör en liknande produkt. De har också försökt. Men det går inte att härma ett liknande koncept. Nej, men det kan ju vara ett... Jo, finns det inget annat liksom? Ja, det är liksom, då fan ska man göra. Jo, det är sant. Jag tror ändå att det är bättre än O'boy. Absolut. Nej, men det här är helt annat. Det är bara skit. Det här är ju gjort för att det ska fungera i ett klimat där man... Med brännvin. Ett brännvinsklimat. Lyssna. De har ju liksom tagit in den här. Du vet, den här. Den har ju funnits så pass länge nu. Så den är ju alltså Riksantikvarie Groggsugsämbetet har ju omnämnt den här i sina skrifter till. Ja, man kan ju tänka sig att det där fotot på framsidan finns med på liksom på Riksarkivet där du jobbar. Ja, det gör absolut. Men just det här vad fan, här står ju ICA där. Samma som på min kavaj. Ja, det var ju det faktiskt. Finns det men där är nej, det står bara CA. Ska du låta mina glasögon kanske? Ja, det är CA inom parentes. CA DL, en deciliter. Cirka en deciliter. Det är för att mjölk CA en deciliter.
Inte ICA. Nej, men cirka, ja, ju, cirka utav. Det är så fantastiskt att jag brukar ta på mig de här glasögonen en gång per år. Det är när vi sänder uppe sitta kväll med Radio Grog. Jag har aldrig varit så klarsyn som någonsin. Eller aldrig varit så här. Det är därför man säger så himla, alltså jag blir så imponerad över mig själv också. Som imorgon bitti till exempel, ja. Då vet jag att mamma kommer att vara jättearg på kvällen. Galen, helt tror jag. Men då hinner man ju nyktra till eller fyllna till. Men var ju på dagen. Bra humör igår i alla fall. Väldigt bra humör igår. Men ja. Då hade ju inte jag berättat det är fredag idag. Eller att det är lördag idag och att sitta kväll. Jag har ju en sån här flaska framför mig som står Koskenkorva på. Mm. Som är svensk, eller finsk. Kornsvenskorvar. Men, ja, det är kornvodka från Finland. Aha. Fast, eller det som är i den är ju egentligen inte det. Det är ju en sockermäsk från grannbyn. Men, eller alltså, ja, den är ju destillerad därefter. Det är inte så att vi dricker mest. Men korken på flaskan är ju av trä. Och den här flaskan med kork, den är designad av en svensk kille. Och den låter så här gängorna. Jävlar, det är nästan som att det var ett lager där. Ja, SKF. Ja, Sigurd Kalle Filip. Ja, och de är väl med. De har väl ett finger med i Koskenkorva-spelet kan man tänka sig. Ja, det förstår jag lite grann. De brukar ju skicka bilder från den här byn som heter Mo utanför Jönsele. Ja. I Jönseles hocken. Mo i Rana är en by som är längre bort. Det är Norge det. Ja, stämmer. Men då skickar han ju ofta på sådana här koskenskorvar. Tror jag att det står. Det står Koskenkorva. Men jag trodde det står koskenskorvar. Men det var det inte. Ett kosken är ett roligt ljusfenomen. Ja, norrsken har vi hört talas om. Och det kommer vi inte få se idag i alla fall tror jag. För det är väldigt molnigt här nere i Nästlandsbro. Där vi håller till just nu. Nu sitter du och tittar ut genom fönstret och kollar om det är muret. Men det är kolsvart ute också, ja. Så det syns inte. Ja, men de här glasögonen är alldeles fantastiska. Är de det? Ja. Jo, men alltså det är ju i de här som man verkligen blir. Du skriver de här att det görs i Burträsk. Men det har vi redan, det har vi redan sagt. Ja, jo då. Men det är cirka 12 mil norr om Lycksele. Men förra veckan. Nej, det är fan inte 12 mil norr om Lycksele. Ja, nordöst i sådana fall. Ja, jag vet inte varför han skriver så. Men i alla fall, jag var ju i Båtsmark förra veckan. Båtsmark. Och det ligger jävligt nära Burträsk. Det kan inte vara mer än max 2-3 mil därifrån. Kände du lukt på posten då? Nej, inte inuti bilen, för där luktade det bara fis. Jaha, då hade det inte varit köpt någon Wonderbaums alltså. Nej, satan, då döljer man ju det här. Ja, jo, det är sant. Alltså jag hade ju varit på morgonen var ett hotellfrukost liksom, alltså verkligen ansträngt mig för nu ska mågen fara. Ja. Och så tänker man så här, men vem ska du impa på? Det är ju bara du i bilen hela dagen. Ja, men det måste vara, det är lika kul ändå. Ja, men det kan finnas liftare fortfarande även om det inte är så vanligt längre. Så det var jävligt kul att plocka upp en liftare och så bara sitta och vräka ur sig bajs. Det var det han gjorde, vad heter det, Gert Fylking, när han plockade upp på den här reklamen för bilreklamen på 90-talet eller om det var 2000. Det har inte jag sett. Nej, den finns ju. Nu tog jag en till sån här mjölkig grogg och jävla gott. Otroligt goda. Men nej. Det var ganska godare med det där. Prova den. Aldrig. Nej. Du vet inte du. Du har inte provat en sån där hemma. Jo, jag tog ju av den här nu. Jaha. Nej, men inte den här. Nej, men det är samma sak. Nej, det är, ja, det kanske det är. Jag sa den här ju. Den här stöpan, det vet ju inte. Man vet ju inte när den är tillverkad, vilket datum. Får se vilket batchnummer det är. Ja, det ta fram det. Batchnummer, ja hör du. Står det ingen batchnummer på den där 5 liters klunken? Nej. Vad i helvete. Men det fina är när man får de här levererade är att de är osprättade. Man känner sig så jävla. Man känner sig så utvald. Det är ett jävla härligt ljud när man liksom vrider om den där för första gången. Det är många som går på bolag i storstan vet du. Så ska de gå hem med såna här dyra champagneflaskor. Så har de backslick och brudarna står där jävligt korkade också. Kringen. Apropå kork. Kommer man hem med en sån här vet, och sprättar man en sån där femma vet, och så säger man så här, äldre god smör. Här är rikedom det. Ja, det är det faktiskt. Det blir mycket pengar över till att köpa pärsprätt och pärsättare och grejer istället. Ja, det är sant. Och det genererar ju liksom en besparing i sig. Behöver aldrig köpa pärer heller. Nej, och det har vi ju gjort. Vi har ju satt pärer för andra året här nu. Och förra året så lejde vi en krax då. För vi kan ju komma med pärsprätten och 320 och köra. Ja, just det. Men vet du vad, fantastiskt. Då har jag ju, köpt dator nu ja. Så att jag kan ju gå ut på Blocket eller vad det heter. Nej, lägg av. Och på Blocket då fanns det en pärsprätt. Vet du vart? På nätet? Nej, på datorn ja. Ja. På Bresjön, alldeles i närheten av Slättmon. Där du har fått tag på dina knivar. Fantastiskt. Så att, ja, jag var upp till Börje där. Det var inte han som sålde pärsprätten. Men det var ju en otroligt bra pärsprätt. Vi körde här i Pärlande. Och det sprutade pärer. Jävlar anåda. Och pärer.
Det är riktigt bra grejer ska jag säga. Det gör man chips av. Västkustchips. Ja, bland annat. Ja, pompa. Du kan pärgratting. Om du bor i stan så kan du göra potatispuré. Ja, moset som man säger här. Moset. Ja, det är roligt. Det är så stora skillnader. Folk tror liksom att skillnaden bland invandrare och svenskar, den är ju minimal jämfört med stadsbor och riktiga lantisgrisar, sån som jag är till exempel. Ja. Det är ju där de stora kulturkrockarna egentligen kommer. Ja, så är det ju. Ja. Men det är bra, för då får jag ju behålla pärerna för mig själv, för de vet ju inte vad det är för någonting i en kristid. Nej. Oj. Men du, hur går det med Lars Vegas? Ja, jag håller på fortfarande. Är det Anders Larsson förresten? Anders Larsson? Ja, det tror jag inte att jag heller. Jag kan har du den här Sigmund och Knärten från Norge då? Jag har ju jättelite hört de här låtarna som vi brukar lyssna på. Nej, jag har inte. Jag börjar komma igång känner jag. Ja. Vad ska vi välja? Nu finns det ju en uppsjö av möjligheter här. Både julmustgrogg och den här... Jag kör den här så länge, ska vi se. Jag håller på här. Det var jävligt god, ska jag meddela här skapet. Välkommen till Radio Grogg, nya lyssnare. Ni som inte har hunnit med er riktigt grann. Ni kanske har gjort som jag gjorde idag. Jag måste berätta om det alldeles snart, men jag är lite koncentrerad just nu. För att hälla upp en till grogg här nämligen i mitt 8-kantsglas från Frankrike. Vi brukar ju hålla oss innan riksgränsen, men just de här glasen verkar ha kommit över kanten. Över kanten, in i Sverige. Det var Åhléns som sålde de här på 90-talet. Och de hette Luminarc och Time. Men och det var ju det som de sålde var väl inte riktigt originalen. De här som är lite tunnare. Jag vet inte. Eller ja, kanske. De är jättegoda att dricka grogg ur, även om de inte är original. Ja, men det är ändå originalet som... har ändå något annat. Ja, det är väl... Kommer du ihåg när jag satte dit dig på pottkanten i somras på traktorvagnen? Ja. När jag hade figursåga ut. För att ett åttakant skulle passa exakt. Ja. Det var för Tims jävla skull. Och så dök han inte upp på midsommaren så gång. Ja. Och så hade du ett glas med det som inte var riktigt original. Ja. Och så passar inte i mugghållaren. Fan vad roligt. Du hade millimeter precision på grogghållaren. Helvete vad hade sågat. Så när kom ett glas som för ögat såg ut som likadant. Så passar det inte i. Nej, det var ju hantverksmässigt utfört. Fantastiskt gjort. Så det där vet jag, när jag ska åka traktorvagn med dig nästa år, då vet jag att då kommer man gå här inne. Hörru, kan du ta fram ett glas åt mig? Ja, vi har ett åttakant som vanligt. Ja, men du, säger man så här, det är jätteviktigt att det är ett original, annars får jag hålla det i handen hela tiden. Ja. Kan inte sitta och klappa händerna till dragspelsmusiken som man spelar. Exakt. Hur går det med dragspel? Ja, jag tror att det är på G nu alldeles strax här. Du är som på G, du. Jo. Snart ska jag kasta in i V-spisen, ser jag. Jag ser inte någon sken av han. Jag tycker du gör jävligt. Jag ska köpa en glaslucka till den där, om det finns. Är det någon som kan tillverka det om inte annat? Man ska ha glaslucka på den där. Ja, det hade varit för jävligt. Så man ser brasan, eller den som inte är brasan just nu verkar som det har brunnit ut. Det är bara glön. Härligt. Ja, nya lyssnare, välkommen till Radio Grogg uppe sitt ikväll. Vad tänker du efter det här ikväll, vad blir det då? Ja, men då blir det väl inte så jävligt mycket. För då är det ju liksom julafton sen då egentligen. Ja, och hur känner du inför den? För det kan ju vara en ångestladdad dag för väldigt, väldigt många. Ja, jo, men så är det ju helt klart. Jag vet en sak, man kan ju lindra den där ångesten genom mat. Jag brukar ju göra det. Ja. Annars tycker jag det känns jättetråkigt att alla sitter hemma hos sig själv. Man vet att man vill egentligen ut och hitta på roliga saker, men alla måste sitta hemma och vara... Tror du att du kommer känna dig hungrig imorgon kväll? Tror jag egentligen inte faktiskt. Jag har gjort köttbullar idag, så är det. Nej. Jo, inne på V-spisen i stora köket. Har du gjort köttbullar? Så ja. Och rullat dem också. Med kött i? Ja, med kött i. Vad är det för typ av djur? Brunäs lantbruk i Älandsbro. Nej. Köttfärs. Det är härligt. Ja. Och där har vi en som heter Jörgen som är bas. Ja, han är bas. Jag tror att han spelar väl egentligen alla roller där just nu. Just nu spelar han varenda roll. Ja, smart ändå. Absolut. Han har ju liksom fullständig makt över alltihop där borta. Ja, det har han faktiskt. Och där pratar vi om köttbullar som det kommer att bli imorgon då. Som vi då kommer att inmundiga i byn Kragom. Ska du vara i Kragom imorgon? Så ja, det är hos otroligt. Mamma. Ja. Så sitter jag här och är tuff i radio, men imorgon ska jag vara med mamma. Det är jättebra ändå. Ja. Nu. Så är det faktiskt. Hur går det med
Lugn du bara. Jag är ganska lugn. Men jag tycker du... Oj. Det där var ju en kul överraskning, va? Ja, men verkligen. Mycket. Och det här roligt. Var ju när vi drack, vi drack ju på Kringlands camping då. Och sen drack vi Ramsele 2016. Drack vi också. Nu, äntligen. Ja, nu börjar det ramla på. Tog ju bara en timme och en kvart lite drygt. Som jag har längtat. Ja, nu måste du buffra lite. Buffra? Ja, det. Jaha. Men det är, din uppkoppling är ju makalös. Den ska inte vara snabbare än så här. Det här är inte ens en fast uppkoppling. Det är liksom ett... Fast det är bra ändå, så att säga. Det behöver inte. Du kan låta den buffra en stund. Ja, det får jag göra det. Ja. Bara om inte säger att det hackar i ditt känning. Nej, då blir man ju helt kall. Ja, då blir man trött. Ja, men det kanske har slutat blåsa också. Vet du, när man har trådlös uppkoppling så då handlar det mycket om att det inte ska blåsa så jävla mycket. Jag tror det har lugnat ner sig lite grann om man ska vara riktigt blå, eller? De säger ner i Gävle nu att de tycker att det dricks lite för lite den här bakstugan. Ja, det är för att du sitter och håller på med... I och för sig har du ett public service-ansvar i teknisk bemärkelse. Det enda jag har gjort är att försöka få igång musiken, men nu är den igång. Ja, då kan vi vara lugna. Nu tycker jag du ska börja dricka ganska mycket och mer ordentligt. Det här spår du ganska mycket, tycker jag, för din del. Ja. Inget... Ska försöka tanka på lite mer. Drick inte så lite inte. Men jag ligger en halv före dig här nu. Jo. Men jag känner också att det är någonting här liksom brummar på lite. Jag drack ganska mycket på eftermiddagen här också för att liksom... Men det är därför då blev jag immun. Det är inte bra att förvärma på det viset, för då får man inte upp den där topprusningen. Är det så? Fast jag drack i och för sig igår också. Ja, det gjorde du. Men det är ju för att, på ett sätt att bli tålig också. Det är bra att vara tålig liksom. Kroppen tål ju mer då. Jo, kan det man liksom njuta mer dagen efter då. Det är väl så såklart. Sen blir det lite halvlugnt imorgon då, juldagen. Då kommer det bli så här. Då kommer jag göra som jag kommer bara äta mat. Det behöver jag. Vräka isen och jävlar. Ja, det ska man försöka. Men har du de minnen liksom från de här uppesitta kvällarna som har varit då? För det har ju varit en hel del uppesitta kvällar sen vi började verkligen tog tag i det här att nu ska vi köra uppesitta kväll. Och då har det varit, det är ju många år i rad nu. Ja, det måste vara det. Men jag funderar lite grann på det där. Men jag vet fan om jag vet vilken uppesitta kväll som var den första uppesitta kvällen. Vilket år kan det vara? Var jag med? Var du med? Vem ingen aning. Nej, man vet inte. Men jag vet att det var när jag bodde på Storgatan i alla fall. Jag bodde i stan en tid. Jag är ju egentligen bara 40 år nu. Ja. Men jag har ju bott i stan i 6 år, så man måste räkna bort de 6 åren. För det var egentligen... Du har också bott i stan. Så ja. Du kan också uttala dig i det här. Ja, fan. Man känner sig lite som en intern på ett sätt. I alla fall har jag gjort det. Att man känner sig liksom som att men det bodde, det var ju liksom ändå mer... Man fick ju hem mycket killar i och för sig, så det var ju värt det på ett sätt. Ja, det var ju klart för det. Men det var ju mer som att man hade liksom en övernattningslägenhet, kan jag tänka, än att man bodde där. Man var ju inte hemma så mycket. Nej, jag var ju mest hos mamma. Ja, i Krag, eller i Furult. Ja, precis. Ja, i Kragom. Fast Furult också. Ja. Ja, Furult. Men jag måste ändå säga det. Att fördelen med att bo i en lägenhet i stan, det var just det där. Att eftersom att man vantrivdes något så in i helvete, så tog man tag i saken och gjorde såna här saker mycket mer. Ja. Ja, men som man får till Hulte till exempel. Ja. Eller till Perlas stuga. Ja. Då gjorde man det hela tiden. Ja. Sen när man fick hus, då blir det mycket mindre såna här saker. Ja, för då är man ju liksom hemma redan. Och så har man saker att göra dessutom. Jo, precis. Alltså, det där var ju liksom, man ska inte trivas för bra där man bor. Det är inte alls bra, för att då är man ju bara där. Det är så jag känner här lite grann. Men då går jag ju till bagarstugan och så blir det liksom lite avlastning på ett sätt. Jo, så att, men annars får jag upp till stugan på bergen. Men nu håller ju Lasso i själen. Ja. Han håller ju på att fixa sin groggstuga. Jajamän. Med braskamin. Jag var ju förbi där förra när de höll på att bära in självaste vedspisen, så att säga. Vet du, den där vedspisen, den har stått i Kullamark. Så att den har också en historia. Och som är viktig att bära med sig. Ja. Nu bar de ju med sig hela historien in till själva eldstadsplatsen. Ja, precis. Men förhoppningsvis så ska han ha brännvinsparty i mellandagarna, som det verkar. Om han får ordning på grejerna. Brännvinsparty i mellandagarna? Ja. Det låter som ett härligt... Ja, men det kan bli ett jävla scenario, ska jag tala om. Ja, det där är en jävla fin timmerstuga. Berätta mer om vart den har stått tidigare. Den har stått uppe i Edsele. Alla som vet vart Edsele är... Är inte Norrlins morsa därifrån? Hon är därifrån. Hon heter ju... Vad fan heter hon ogift? Hon heter Norrlin nu. Hon heter Edberg, naturligtvis. Heter hon Edberg? Jajamän. Hon heter Edberg. Men den där stod på andra sidan älven, på väster, sörsidan om man säger älven då. Vilken är Ångmanälven? Nej. Andra, Faxälven. Faxälven? Ja.
Eller ja, det är, ja, det är ju den som kommer ner eller åker upp till Ramsele. Ja. Det där hade jag jävligt svårt med när jag var barn, alltså upp till 3-4 års ålder. Och veta vilken av älvarna. Ja, visst. Nej, jag hade faktiskt svårt med när jag tog körkort också. Jag skulle köra liksom, så jag visste inte. Vänta nu. För upp till 3-4 års ålder. Men berätta hur gammal du var när du tog körkort också. 31. Ja, för det är ändå ett... Jag gjorde, ja, men det är ju där det kommer in allting. Allting kommer in. Jag bodde i stan. Ja. Alltså jag har varit sjuk, förstår du? Men Björkman hade ju körkort. Det var ju tur det. Ja, han bodde inte i stan. Nej, men han kunde ju hämta dig när ni skulle till Hulte. Ja, det var ju fantastiskt. Det var ju fantastiskt. Det står ju jävla stor skuld till Björkman här, skulle veta. Han skjutsade ju även mig när jag skulle köra upp förresten. Ja, ja. Och vet du vad jag hade med mig i bilen när jag skulle köra upp? En kvarting? Nej, en 5 liter stunk. Oj, det är ju... Så att, så fort jag hade klarat uppkörning, då drack jag brännvin. Sen körde inte jag bil på, ja, det var åtminstone 3 veckor sedan. Jag var inte så intresserad heller. Nej. Sen, hade här... du, jag kom ihåg din, sen hade du en Citroën Berlingo. Var det din första farkost? Ja, det var den faktiskt. Skitbil. Ja, det var det. Men den var skön att köra. Ja. Men det är många som är sköna att köra. Du, jag har ju inte provat dig i och för sig, men... Nej. Det kommer jag förmodligen att göra. Men den var ganska bra bil överhuvudtaget. Man lastade in mycket dunkar bak med diesel då. Så man får då stala lite varstans. Ja. Var ju kul på den tiden, ja. Ja, vet du vad? Jag var ju i Örnsköldsvik för ett par veckor sedan. Och så du vet den här stora jävla OK Q8-macken som är precis när man kom in i byn där. Ja. På vänster sida. Ja, kanske. Jo. Nej. Ja, kanske. Den stor jävla macken. Hade du sagt Vilhelmina hade jag vetat. Nej, men det är uppe i Övik. Och då var jag inne och sa, jag ska tanka och så ska jag köpa... Ja, du tänkte där, här Härnösandsvägen ligger ju där på, tror jag. Ska köpa... Jag ska köpa AdBlue och så ska jag tanka. Ja. Betala kassan. Mm. Ja, det är bara att lämna in körkortet det. Jag bara, ursäkta. Mm. Ja, du måste lämna in körkortet i kassan medan du går ut och tanka, annars får du inte tanka. Jaha. Då är det kris, då är det många som tjuvtanka på tal om skärda diesel alltså. Där fick man inte, då var man tvungen att lämna in. Men det är där det kommer till det här scenariot att nu är det dags att börja beställa en farmartankar och köra hem villaolja till bilarna. Ja. Grön diesel, det är en del av den gröna omställningen, det hör man ju till och med på namnet. Mycket bättre bränsle för bilen och bra för motorn. Det går mycket, den är ju starkare också. Ja. Nu kommer vi att se ett annat scenario naturligtvis efter nyår här när den Uffe har fått genomslag för sin politik. Nu ska vi inte vara politisk i Radio Grog, för jag tycker att det brukar aldrig ge någonting. Nej. Även om det handlar om liksom, alltså det är ju tack vare politiken också som vi kan sitta här helt fritt och säga exakt vad vi vill utan att det ska rusa in massa tanter med maskingevär. För vi är ju liksom, ja, man får ju liksom, än så länge får man ju säga såna här saker som vi säger. När jag hade min kompakt, då hade vi, då fick vi tag i sån här knallröd finsk marindiesel. Ja. Den var ju sån raketbränsle. Marina som sålde den. Härnö Marina? Ja, nej, Marina Johansson. Ja. Ja, men det är ju. Mm. Det finns en marina i stan som kallas för Härnö Marina också. Hon bor på Härnö. Fan, jag ångrar lite grann nu att jag sa det där i radio om... Det här med Härnö Jeans. Jag tror inte, det dröjer inte många dagar innan den butiken slår upp nu in i stan inte. Ja, i Lärlandsbro. Ja, jag tror jag måste skynda mig och patentsöka hela helvetet nu. Ja, Härnö Jeans. Ja. Det kommer byxorna. Ja. Det kommer ju bli jävligt bra. Jo. Så de olika namnen på så liksom, citat. Bygger man ett dubbelt så stort hotell bredvid. Härnö Jeans hotell. Ja. Brallisen här som var där. Ja. Jajamän. I baren säljer man bara öl som byggs gömmen öl. Jajamensan, det är ju väldigt perfekt. Ja, nej men man, det är... Jag är lite mer för Manchester, jag vet du. Manchester tyg, det jag har en sån kavaj, den är för jävlig. Ja, de, alltså man blir ganska så återvärd om man säger så. Om man har såna kläder på sig. Vet du vad jag läste igår? Eller om det var i morse till och med. Jag tyckte det här var fantastiskt. Det här var i den... oerhört källkritiska tidningen Expressen. Mm. Stod det en artikel i morse, publicerad igår. Hur mycket folk, stod kvinnor. Hur mycket de älskar analsex. Mm. Det här var jävligt intressant. Ska du prata om sånt nu när det var småbarn som lyssnade? Ja, men det här är ändå viktigt tror jag att få liksom ventilera. Aha.
För att det stod så här att det var en undersökning som hade gjorts i USA. Ja, naturligtvis. Där de hade intervjuat 1000 kvinnor. Ja. Och sen hade de liksom slagit fast vid att det stod så här i citat: kvinnor älskar analsex, punkt, stod det. Och det var ändå, alltså det var inte några eller vissa eller en del, utan det var liksom kvinnor. Aha. Generellt. Och jag tänkte sen när jag läste det här, men gud vad festligt, för nu har de liksom skrivit ut det där liksom, och det här läser ju, det här läser ju hela Sverige liksom. Ja. Och hur många är det inte nu som killar eller ja, eller ja, det som blir tillfrågad, tänker du? Nej, men som liksom, ja, det är också, men och sen ligger de hemma nu på morgonen och scrollar och läser där, men fan. Hon har ju liksom, där har hon ju aldrig sagt att hon älskar. Nej, och så kliver de liksom på ikväll och liksom, och så bara pressar de in den i fel hår. Som en överraskning. Gud, jag säger så här, tänker jag här, vad glad hon ska bli. Hon har ju aldrig sagt till mig att hon älskar det här. Nej. Utan det fick jag ju veta via den här på datorn eller på telefon. Den här undersökningen i USA, som de, studien som har gjort där. Och så jag tänkte på det i morse, men fan, vet du, gud vad, fan vad många som kommer bli överraskade nu i helgen liksom, till jul liksom, när de bara julen 2023, ja. Vad hände? Ja, alla fick analsex i julklapp. Otroligt härligt ju. Jo, men alltså, det kommer att bli vanligare i sådana fall, eftersom att det mesta som görs i USA, det plockar vi hit. Ja. Förutom den chokladmjölken, för det tror jag att Norrmejerier har varit liksom ensamma om ändå. De ligger framkant, den är ju helt svensk. Jag ska dyka upp den här. Det är väldigt otroligt gott. Mm. Nu har vi suttit och lovordat den här så pass mycket, så att Norrmejerier, de kommer ju nu märka av en viss försäljningsökning. Ja, det skulle jag tro. Så att de kommer nog få snurra på liksom på knapparna. Du vet, när man liksom går in i sån här rullista på datorn, så klickar man antal. Ja. Så kommer de liksom få produktionen, så kommer de få trycka pil uppåt. Det är ju tur för att alltså det är ju tur för några mejerier att de lyssnar på radion. Så att de liksom, för nu är det bara liksom skruva upp produktionen liksom, ja, inför mellandagen här. Det kommer liksom, det ja, står ju här. Det står ju chokladmjölken här för vårt Norrland, står det. Ja. Jättetrevligt ju. Ja. Ja, det är en fin text. Det ska man ju fan. Det är för jävligt. Det är ju så. Det står ju här: naturlig källa på kalcium, naturligt rik på protein, rik på vitamin D. Inte naturligt rik, men rik. Ja, men ordet rik är ju bra på det. Roligt om det har stått onaturlig källa till kalcium. Eller onaturligt rik på protein. Så att det var för mycket. Overkligt lik. Rik, ja, precis. Overkligt rik. Kan du stänga av min mic? Nu måste jag gå och kasta in i VSP. Ja, det kan du göra. Jag ska sitta kvar här. Och så, alltså, jag skulle egentligen kunna svepa den här. Jag kanske gör det då. Jag bränner i mig den här, ja. Säger som med Dallas. Jag måste fräscha till groggen. Nu är den där slut. Men alltså, okej, jag tar en till på en gång. Men det är ju lite, alltså jag är, nu förespråkar jag här starkt att dricka groggar så här som är liksom utan kolsyra. Men det är ju lite trist för er lyssnare liksom när jag ska spela upp den, för det hörs inte så mycket. Men om ni kan ju lyssna här då, ska ni få höra hur det låter när man liksom självaste chokladmjölken åker ut ur tetran här. Det är ju en tetra här på 1000 milliliter sen. Lyssna här då. Förbanne mig, gick det inte ganska bra? Hördes inte det där? Lät inte det där gott, så säg. Ska jag bli jävligt förvånad om det är någon som ringer in nu och säger bara, det där lät inget gott. Nej, men om det är någon som tvivlar, så vänta då, ska jag smaka. Jag drar ända in åt helvete. Det blir för fan, det smakar ju ta med fan bara bättre och bättre. Men det var nästan godare med hembränt än liksom en annan. Jag har en premievodka här med smak av saltkaramell. Det var ju faktiskt lite sämre, men den är ju inte liksom hantverksmässigt gjord heller på samma sätt som den här 5-litersdunken med svartkork som står bredvid. Den är liksom ändå crafted by liksom inspiration by nature. Nej, men jag pratade lite grann om att den här vodkan som du har på den här jättestora sympatiska 5-liters förpackningen är ju förmodligen lite mer hantverksmässigt gjord än den här fabriksdestillerade liksom skitvodkan som de har smaksatt med kolasås från Willys. Och det fina är, jag skulle vilja nämna det också, när man dricker alltså sprit som kommer på de här 5-liters förpackningarna. Brap. Så har man ju sån, ibland kan det vara sån otroligt sån där gästvänlig
leveransmetod. Ja. Där liksom tillverkaren kommer på besök på de mest abnorma tider. Ja. Mitt i dagen till exempel, när man sitter ute i trädgårdsmöbeln och har gjort kaffe och sådär. Då passar det så himla perfekt liksom, att man liksom kanske provar en liten kask till exempel. Det är bra stämning nu, säger de i stugorna här. Det är bra. Och det är trots allt julafton imorgon. Och jag tycker att det är en väldigt trevlig hemkär tid, ska jag säga. Jag ska berätta för att de har muppen, du vet. Ja, Magnus. Ja, han har lagt ut här att han sitter här och laddad inför Bingolotto. Han lagt ut på nät här. Och då skriver Bolins härifrån från Gursjö att lyssna på Radio Grogg istället. Ja. Det tycker jag var härligt. Ja, det var fantastiskt. Man glad. Vi ska naturligtvis hälsa till paret Bolin. Ja. Och aldrig får glömma husvagnen den här gången. Det var gåva. Ja, det var väldigt trevligt. Man pratar om gudagåvor, men det där är ju liksom i den klassen egentligen. Ja, det är det verkligen. Och är det någonting som man ändå liksom för det finns ju kanske lyssnare som inte vet exakt vad vi pratar om, men så här var det faktiskt, att året var 2014. Jag jobbade då tillsammans med den här herren Bolin. Och vet du, är ju stort fan av Radio Grogg då naturligtvis, och skänkte en husvagn. Ja. Till redaktionen liksom. Ja, det var som en fin gest. Vilken jävligt medmänniska då. Ja, det ska vi slå fast. Det är lite som Läkare utan gränser på ett sätt. Ja. Och i somras så fick jag gå in i den. Husvagnsförsäljare utan gränser. Ja. Ja. Eller husvagnsgåvogivare. Ja, utan det gränser. Finns egentligen ingen officiell titel, för att det är ingen annan som skulle göra det, tror jag. Nej. Men grejen var, vi fick en husvagnen, bodde den. Ja, och så drack det som hände var egentligen, för husvagnar visade sig, de är jättekänsliga mot fukt. Ja. Och i och med att vi drack såna jävelska mängder brännvin, så var det fuktskador i väggarna. Ja. I en vägg. För det var så jävligt. Om det var där du drack som mest. Du drack mest i det där hörnet. Så det var liksom så pass mycket grogg, så det var fukt i väggarna. Så fick riva ut, brä fodra om invändigt. Ja, ändra på totalvikt när det där gjorde man ju naturligtvis regelrätt då, på besiktningen och allting. Det var 2-tumsreglar överallt. Överallt, det var rejält, det skulle hålla för brännvins, grabbarna skulle dricka. Ett scenario. Vi var ju där då, och tog med den där vagnen, vi var ju då till Junsele, och då hade vi, det var ju efter ombyggnationen, och sen var vi även till Ramsele. Ja, det var vi. Så det var ju liksom inte, det var ju inte bara den ena, utan även andra. Nej, den var det överallt. Ja, i princip. Och efter ett par år så kändes det väl ändå som att på något vis, som att vi hade väl druckit ur den där vagnen lite grann. Vi hade liksom vi hade vuxit så pass liksom i så att den var lite för trångbo. Ja, var 470 där. Ja, var 470. Polar 470. Ja, från 77, från Dorotea. Ja, från Dorotea. Jajamän. De kommer för övrigt, den där polarvagnen, de började byggas i Junsele. Ja. På Junselevallen. Ja, jävligt länge sedan. Fantastiskt. Det ska jag väl skåla på. Och hur den var då, så tänkte jag, men det lär väl gå att byta ut den här då i sådana fall mot en annan Polar som är lite större, lite nyare och lite mer tålig liksom, när det kommer till brännvin då, liksom. Ja, brännvin, ja. Ja, så att, men då tänkte jag, men här kan man ju annonsera ut då. Det var ju som du sa på nätet, på blocket. På datorn. Och så liksom, till slut så bara, jag måste ju annonsera ut när jag liksom skriver någon som, en jävla bra vagn liksom, det går ju dricka någon jävels till den här och liksom, och den har varit i Ramsel och Junsel liksom, så det är inte vilken jävla vagn som helst liksom. Nej. Och den är liksom uppvuxen där uppe i Dorotea och liksom, den har ju rullat på liksom. Och så ringer en kille liksom, en jävla liten jävel liksom, 18-19 år liksom. Ja. Jag tänker, vad är detta, vad fan? Ja, vad vet fan, han? Liksom. Han har ju månadspeng fortfarande. Hur fan ska han ha råd med sina jävelskärda? Hur den var, så kom han ner och tittade. Liksom. Han hade tre kompisar med sig. Liksom, och en bil liksom. Total sänkt bil. Det roliga är att jag vet vem det är. Så berättar vi då. Vänta, kör du, ska du. Och så kommer de och tittar liksom, och de går in och säger, jävlar vilken jävla panel. Är det pältbont? Ja, trått helvete. Ja, det är från Norrlands trä här nere. Ja. Snyggt. Ja, har ju liksom, det är ju liksom, det är inget klickor från Rustom, så det här. Nej, har vi, exakt. Här är liksom, här det kostar. Här är trägolv. Ja. Det är rejält. Det är bara, där kan du slipa liv ut. Det kommer aldrig nöta ut här. Nej. Och så bevisar man liksom på grabbarna, gasol, kamin, allting, kyl och frys. Rubbet funkar, ismaskin, hela helvete. Mm. Här ska du ha. Men så här, fan.
Det är bara en sak att så här, jag tänker inte köpa, du får inte köpa den här vagn liksom, om det liksom är så att du ska få iväg liksom, och tro att du ska fara iväg och ha massa, är det någon fruntimmer som ska med, eller vad ska du göra, vad ska du ha vagn till? Det vill jag veta innan jag släpper den liksom. Det är liksom inte vad som helst det här. Jag säger som det är, då, annars är inte rätt, då får du helst då rosta ut på bakom. Ja, så grämmer man ner dem. Nej, men då säger han så här. Ja. Ja, ah, men vet jag en grabbar som ska väga och supa, vi ska på lastbilsträffen i Ramsele. Då var affären i hand. Ja, då hade det liksom, skulle han tillbaka till hemstället, ja, så att då säga. Vagnen jublade, jag såg han stod och hoppa på ett hjul. Ja, det var ju förutom att det var lastbilar och inte dragspel så... Ja, det han, men det vagnen uppfattade, ja, det där utan han, det. Nej, det fick ju inte vara med på dragspelen då. Han reagerar ju på ortsnamnet liksom. Ja, han ramsade, precis. Så att den for ju dit och ja, jag liksom fick ju rikligt betalt för vagnen i, fast jag hade fått den gratis, men det var ju, ja, du kanske ju, det snickra på det här groggeskadorna. Ja, gud, det var det ju, den var ju en toppskick renoverad. Ja. Den var ju kanske 4-5 kvadrat större än vi fick. Den var ju minimum utbyggd. Tog vårat pick och pack, satte kurs mot Frasön. Ja, det är i Jämtland där. I Jämtland. Ja. Åkte dit och så köpte vi en 570, jävlar anamen, blåvit jävel. En meter till. En meter till. Nej, en halv. Ja, nej. 470, 570. Nej, 520 kanske då. Ja. En halv meter till. Ja. En halv liter till. Ja. Tänkte de på Polar. De har ju sådana här vindtunnlar där de testar dem och så kastar de brännvin på vagnarna i blåst och så ser de om de drar in i väggarna eller inte. Och klarar de sig så blir det en bra vagn. Ja, då är det kvalitets, då är det så Svedak som akkrediterar och stämplar de vagnarna. Okej, ja. Och sen så, ja, då köpte vi den där. De hade haft en liten incident. Det var väl någon fyllkärring som hade sörlat ut någon jävla Cosmopolitan i framsätet denna gång. Men då hade de, vad hette det, då hade de fått det på garantin. Så de hade bytt hela kortsidan på vagn. Det var ju utbytt av Polar på garantin. Så det var ju kanon det. Men det var väl kanske på den tiden då de levde fortfarande, de som startade bort på Jönsälvallen. Eller Vollen som de säger idag. Ja, det kan det vara. Jag tror inte att det är allt samma bemötande idag. Nej, det har du inte. Men idag bygger man ingenting för att det ska hålla heller. Nej. Idag är det bara, det är bara, allting är bara liksom för syns skull, känns det som nu. Det är det. Men det är kul med de här gamla vagnarna och liksom det finns ju en sån kultur och historia bakom det hela. Det är både kul och tur, och det är kul med tur. Men kultur gillar vi samtidigt också. Ja. Jo, visst är det så. Så att vi har ju, nej, men det är jättekul med de där vagnarna. Och vi får väl se som sagt hur det blir. Men vi, ja, tanken är väl nu, vi har ju sagt det här förut på uppesittarkvällarna och sen har det inte blivit någonting. För det har väl kommit lite andra saker emellan, men vi har pratat om att vi ska sända mera radiogroggen bara uppesittarkväll på kring jul här då. Men om man säger att kanske från stugan här på berget min dag, så skulle man kunna sända kanske kring påsk. Det är svårt att säga exakt vad påsk ligger på. Ni kanske, du som har dator, ja, kan ju kolla när påsken infaller i, ja, 2024. Det är ett jävla speciellt då, 2024. Ja, men hur många, då fyller radio 27 år. Ja, och sen är det ju så att det är ett skottår också för den delen. Långfredag är 29 mars. Det är skottår egentligen i Malmö och alla de där förorterna, eller ja, nere över. Det skjuts ju hela tiden, men här uppe är det skottår 2024 i alla fall. Och då menar man alltså att det är en extra dag i februari. Jag undrar, jag ska fråga hur han hade hört av sig. Nu har jag inte berättat det här för lyssnarna, men jag råkar spela upp en julmustgrogg igen. Nej. Men jo, fan. Mm. Just det. Ja, just det. Jag skulle bjuda på glögg, men det kan jag göra när du har kuppt. Det är inga problem. Det fixar vi. Ska vi värma han? Nej, den ska drickas kall på is. Oj, jäklar. Den är från Norrbottens destilleri. Jaha. Påsk är för långt bort, säger de här. Vi vill ha radiogrogg oftare än så. Det är Katarina som har av sig. Den är charmante. Charmanta. Charmanta heter om det. Nu Katarina är en tjej förstås. Ja, men det, hon får identifiera sig vad hon vill. Hon kan få vara en Ett kylskåp om hon vill. Ja, det får hon verkligen vara. En walk-in fridge. Birgit Fridgebo. Friggebo, det var ett bra namn på en. För det var hon som, vad heter det? Vad identifierar du dig helst som när folk frågar? Mig? Ja, vad du är. Det har ju varit Ramsåsbo ett tag, men sen säger Öhman att jag är en Kragomsbo i exil. Så jag är ingen riktig Ramsåsbo. Så jag är liksom så här, jag är lite,
Jag är lite statslös på ett sätt. Jaha. Men vad är det för... Ja, det vet jag inte riktigt. Bonjävel är jag ju inte heller, men jag skulle gärna vilja vara. Ja. Jag tycker att det är bra att vara det. Och jag hade önskat att jag liksom kunde axla kostymen fullt ut. Så att det skulle vara mitt. Vad brukar du presentera dig som? Ja, det är ju frågan. Viktväktare brukar jag säga nu för tiden när jag jobbar med vågar. Ja, det är ju lite, ja, precis. Men det kan man ju, det är ju liksom, man får vara vem man får. Man kanske kan ändra sig där från dag till dag också. Det spelar ju ingen roll. Det finns säkert en app för det där, så man kan liksom logga in och bli som, nu idag ska jag vara en kaninpunggrävling från, ja. Men så det är ju bara problem. Nej, jag ser ju mig som en... jag ska återkomma i ärendet, för det är så viktigt att tala om vad man ska presentera sig som för titel. För det är ju om det hade funnits telefonkatalog till exempel, så är det ju där som man skulle vilja verkligen komma på något vettigt. Ja. Som ändå är sant också, inte på spex. Nej. Utan det skulle ju vara allmänt hatisk helt enkelt, fast ändå glad. Fast det är ju ett ord för det. Nu vill jag återkoppla lite grann till det här som vi pratade tidigare om. Men det var Uffe här nu som skriver här att nästa vagn som han skaffade, det var liksom, frun Timmen hade skrikit nej liksom, men vad fan hade han sagt här? Han skaffade en Hobby 545 och bytte till sig den mot en låda öl. Det var ju otroligt ändå. Ja. Då var det någon som var törstig som ville bli av med en husvagn, kan man känna. Men en Hobby är ändå inte en Polar, alltså, jag hade en Hobby i somras. Ja. En sväng. Nu ska vi tänka. Men min hobby är ju den att jag inte har någon hobby, sa ju Eddie Medusa. Det var en 532 det här, tror jag. Nej, 535 var det nog fan. Prestige heter de. Ja, Prestige. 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 Det var bra Prestige i värmen igen, minns jag. Jag är ju faktiskt medlem i Svenska Polarklubben. Det är ju nästan royal. Alltså, det är lite kungligt på ett sätt. Då kommer du få fara till Jönsel och åka på Voln. Och så kommer det Vallara. Då kommer du få åka på Valencia. De har ju ett ställe där borta. Det svarar bra i kökssoffan. Ja, det gör det faktiskt. Ja. Men Polarklubben, är det liksom en... Ja. Är det precis som jag nämnde tidigare med att man kan bli inbjuden till ja, det är ju till den här Blåhallen i Stockholm. Har de ju såna jävelska middagar eller... Ja. Som Nobelfesten typ. Och så kommer alla dit i... Alla... Med 470. Nej, utan det är lite svårt att parkera i Stockholm. Det är snarare rent ett helvete. Men däremot det är klädkod. Och det tycker jag är kul. Alla kommer med såna här brunvita träningsoveraller. Samma, likadana. Eller, 70-tals liksom. Och tält. Ja, och så är det en jävligt hall så här, du vet, med så här paradtrappa. Svänger så här. Och så hänger det sånt här äckligt gammalt plast draperi med Pride-färgerna såhär som man går igenom. Som ett HBTQ-certifierat. Ja, som när man går in i ett kylrum på ICA i Älvsbro. Så ungefär. Ja. Ja, det är en jävla tillställning det där. Dra åt helvete. Ja. Alltså, det är lite som... Man ska inte säga för mycket heller, men det är lite som de frimurarna, det där. Det är inte liksom... Det är ingenting man pratar om här. Nej, det är lite kysch-pysch kring det där faktiskt. Men det är för att... Ja, det skulle ju bli så följt annars. Ja, du vet, den här, det finns ju den här tidningen för såna här jävligt höginkomsttagare. Vad hette den nu? ATL. Nej, det finns en tidning för folk som antingen tjänar jävligt mycket eller har äckligt mycket pengar på banken. Lantbruk. Den heter... fan heter tidningsjäveln? Han har glömt vad den heter. Han sa ju det, Nicke Sjödin, vet du, från Röjon. Och apropå Tara. Ja. Men han sa det att folk idag är fattig. Det enda de har är pengar. Och jag tycker det här uttrycket är fantastiskt. Ja, så är det. Det ligger mycket i det. Men hur hade du med tidningen, sa du då? Den heter... jag kommer inte på vad den heter. Men skitsamma vad den heter. Det är bara, man kan inte prenumerera på den. Den går bara ut till folk som liksom tjänar en viss summa. Och det är lite samma sak med om man har Polarvagn. Ja. Då får man liksom den där inbjudan till den här jävla festen. Liksom. Ja. Och så är man lite halvtyst om det, som lite frimurarstuk. Ja, det blir lite hysch-pysch. Man får liksom... Man får inte fota heller och lägga ut filmer. Nej, gud, nej. Då får man inte vara med.
Nej, det är mycket såna hemliga ritualer och sånt där liksom, med vagnarna och liksom, hur de ska. När män ligger med män och så vidare. Ja, men det är liksom inget konstigt. Nej, det är absolut inget konstigt. På campingplatser är det helt normaliserat. Ja, då, då. Men det måste vara de där klassiska 70-tals munderingarna då. Och så har alla satt upp ett, antingen ett förtält inne i salen eller ett tält vanligt. Men så picknickbord med fyra stolar. Nu dog sändningen. Men nu är den tillbaka nu, tror jag. Ja. Då får man ansluta om. Ja, ni får ansluta om det dog. Ja. Det är sådär. Du har slutat blåsta i alla fall. Ja, det är verkligen. Det blir kallt istället. Då ska jag kolla bara så att vi... Helvete vad jävligt goda groggar vi har druckit nu. Ja, det har vi gjort. Jag trivs otroligt bra med chipset, med dippen. Vänta, ska jag säga så att vi fortfarande spelar in? Ja, det är viktigast av allt. Men det kanske vi gör. Den där kanske inte avslutas heller. Nej, ja. Den växer nog fortfarande. Jag spelar in fortfarande. Hur låter det? Är det någon som har skrivit någonting om ljudet och själva musiken och den nivån som är kontratalet? Nej, alla säger att det låter toppen. Ja, ja, men vad härligt. Jag sa till, jag skickade precis till Kattfoder här att han får, jag skulle vilja att han ringde in här, så får prata lite om 727 när då. Ja, VSPIS får vi prata om. VSPIS är det ju, vi håller på och nu ska vi ju inte elda för vad heter det? Glöggen. Nej, men det är ju för värmen nu. Det är inte för glöggen. Nej, just det. Jag ser dit och kolla till igen snart. Hur tur det. Va? Det var inte naturlig bakgrunden. Ja. Ja, men det var väldigt trevligt att vi var lyssnade. Har vi sagt någon sluttid? Har vi sagt 21 eller 22? 22. Då kör vi 22. Jag trodde det var 21, men det var ju bra tid. Då får vi en timme till att dricka på. Och en timme till att möjligtvis bli bakgrund. Då ska jag fixa fram lite glögg. Ja, men det kan du göra. Jag ska visa vad fan har jag gjort av den. Jag tycker vi har ju avhandlat vissa ämnen, men vi har känns att vi har mycket kvar. Ja. Det var... Vad... Men julen som sådan då, vad ny, vad har du och dig och du och, ja, vad har ni planerat för nyårsfirande? Nej, vi har inte gjort, vi har inte planerat. Nej. Skit i det. Man går bara och längtar till uppesittarkväll 2024 liksom. Jaha, jag tänker det. Det är bara det som gäller. Ja, men lite så faktiskt ändå. Ja, nu ska jag servera lite glögg här på is. Ja. Och det här är ju från Dennis då på Norrbottens destilleri i Töre. Ja, Töre. Där har jag kört förbi när jag skulle hämta GEU 755. Nej, jo. Det är jävligt långt bort där. Det är väldigt långt bort. Vi hämtar bilen i Gällivare. Yrtivara heter byn. Ja, det är långt. Och sen får vi iväg till Ulati heter byn. Han skulle hämta några grejer där. Och så, det var nära Pajala. Ja. Det är trevligt uppöver. Ja, det är väldigt jävligt trevligt uppöver. Ska servera. Det här är faktiskt Norrbottens destilleri glögg med en spritglögg smaksatt med havtorn och jalapeno. Och den är från 2022 den här. Det är inte årets. Det är gammbrännvin då med det. Ja, men det är ju förra årets. Men den måste vi dricka upp den först innan man går på. Jo, naturligtvis. Är det till mig det där? Ja. Otroligt. Det är alldeles perfekt två glas. Här, underbart. Underbart. Nu ringer det någon här, men det kan inte jag ta nu. Nej, för vi ska ju dricka vi. Jag kan inte hålla på att ta det där. Nej. Det är säkert någon som vill att jag ska byta hemförsäkring. Ja, det. Men det kan man inte byta så här sent på kvällen. Det måste man vara på morgonen när man är riktigt ofärdig. Ja, vad var det vi sa? Jo, men vi har ju pratat om att... vi var någonting. Nu börjar min hjärna bli så där som den ska vara i radiogrogg. Ja, bra. Alldeles perfekt. Ja, det tar bara 2 timmar innan man kommer igång. Skål! Ska vi smaka den här goda glöggen? Absolut. Du hade berättat, Norrbotten. Norrbotten sätter ju. Men det här var inte fel. Nej, gott. Verkligen. Jag lägger ut en bild på den här flaskan i diskorna så alla kan liksom... Det tycker jag. Det går ju, nu är det ingen som kan köpa den här för att den är ju som sagt från förra året. Ja, den är ju redan köpt. Men jag har en till sån här flaska hemma på hyllan så jag kan ju liksom... Då tar de rikedomar liksom. Ja, precis. Det är det som är. Det man har, det har man. Det man har, det har man. Bum, bum, bum. Jag har ju en 340 ute på gården. 88. Är årsmodellen det? Ja. Den är 1 år äldre än mig då. Ja, den är fantastisk. Snömobilen. Ja, men det gick hård i. Du vet, på Yamaha-skotrarna så har du ju en givare på sidan som går ut i en slang. Ja. Så du ser liksom på slangen hur mycket bränsle det är i tanken. Ja, just det. Ja, han har ju sprucken den slangen. Så att bensin får ju ut.
till Amanda Linds förtret. Jaha. Men hon har ju varit där och fångat upp det med sina dreads. Så att allt bensin som får ut på backen så fångar hon ju upp. Det sögs ju upp i hennes dreads. Ja, det är ju bra. Så den har ju liksom dragit in där nu, så det är lugnt. Är det därför hon har så där? Bland annat därför. Så att det liksom inte ska rinna ut olja i naturen? Ja, sen är det ju andra saker också. Hon kanske inte är den som sväljer helst. Så att, satsen? Ja. Så då blir det ju liksom att spara på det också. Men det måste, jag tror ändå hon gör det. Hon är ju liksom inte, hon är inte ensamstående ändå. Nej. Det är ju inte, men ja, det i alla fall. Så fick jag ju göra så nu att det vart ju lite panik på den där skoten då. För jag skulle ju få upp till stugan, men ja, innan jag hade hämtat den här andra skoten i Sollefteå. Nu ringer det. Ska jag stänga musiken först? Ja. God dag. Nu ringer det här. Jag tror att det ringer in till Radio Grogg. Och vi sitter här med någon form av... Hallå, ja. Hallå. Hejsan. Hallå. Hallå. Vad är det i bakgrunden vi hör? God dagens. Hej, hur är läget? Det är Roland Sedermark. Nej. Ja, jag hör att det är någonting i bakgrunden som är fantastiskt. Ja, det är bra. Hur är det med er? Ja, det är jävligt bra. Jag ska se här vad det är liksom... Vänta en sekund då. Är det fördröjning eller en viss jävla onykterhet? Jag tänkte vi skulle diskutera lite VS-prisar. Ja, men det tycker jag vi ska göra. Vart ringer du ifrån? Vad har du för... Vilken socken tillhör du? Hallå? Församling alltså. Södra Tröjd. Ja, Enköping. När det är över. Perfekt. Det är perfekt. Det, men det låter jättebra. Västerut i alla fall från den stora staden där man ska hålla sig ifrån. Så att säga... Fan vad härligt, vi pratades ju vid i, för ett år sedan ganska exakt. Kommer inte ihåg någon klockslag eller så, men då berättade du om din 727 av ESPs. Men då bodde ni hade inte flyttat lag då. Ja. Men nu är det är lite annorlunda nu va? Är det fördröjning? Vet inte. Vad sa du? Ja, alltså förra året när vi pratades vidare då hade du och din 727, ni hade inte flyttat ihop riktigt, men hur är statusen där nu? Den är igång. Men du bor tillsammans med den nu? Den sitter bredvid den. Ja, vad gud vad härligt att höra. Ja. Så nu är det liksom, nu är det inget snack om att nu är liksom adressen ändrad och så liksom, och, ja. Äktenskapsförordningen är påskrivna. Ja. Men det var den redan när vi sågs. Det var den. Ja, jag pratar lite grann om det nu. Det är ju liksom lite viktigt ändå att du och jag har druckit tillsammans här nu under sommarhalvåret här. Ja, precis. Och käka pizza. Ja, jävlar vilken. Det var inte vilken jävla pizza som helst. Nej, precis. Ja, för jävligt. Vad gör Albin ikväll? Men jag undrar lite, vad sa du? Albin, han jobbar han? Jobba på en lördagkväll för Enköpingsbornas välbefinnande. Då streamar de Radio Grogg där på kraftvärmeverk i Enköping kan man tänka sig. Det gör de. Han sitter nog och lyssnar nu också. Vad var du tänkte fråga? Jag hälsar till han. Jo, vad är egentligen vedspisarnas vedspis? Vad är vedspisarnas vedspis? Ja, det brukar vara vamsler. Alltså det är ju det är egentligen. Nej, jag tror att vedspisarna, alltså det, jag sa fel. Jag hörde fel. Mm. Vamsler är ju kökspannor, jag sa fel. Jag sitter vid vedspisen här nu. Vill ni höra förresten hur det låter? Men är inte det där en kökspanna som du håller på med nu? Nej, det är ju kökspanna, det är ju sånt som har vattenmantel i sig. Jaha. Hör ni, lyssna här då. Här är ju, då har man ju liksom spiskroken. Och så har man, öppnar man luckan här och så skjuter man in. Hörs brasan förresten? Kanske inte hörs. Men det sprakar bara i här. Mm. Ja, VS-spisarnas VS-spis måste väl ändå vara Husqvarna 1927. Han är ju vanlig från 40-talet. Det tror jag är VS-spisarnas VS-spis i alla fall. 726, är det här en 726? 727 är det här, men de här som alltså har blivit vanliga inne, vet du, som du kunde laga mat på, allt satan vad det var. De är emaljerade. Ja. De vart ju vanliga de på 40-talet, de tillverkas ju då. Ja, just det. De, ja, det
Mätte ju 1927 som vi har. Men 1926 finns också lite större modell. Konstigt nog, mindre, lägre nummer, högre liksom storlek, större storlek. Så att, men VSP, det är svårt att säga. Folk får väl göra sin egen bedömning. Men jag tycker Bolinder ska man inte glömma heller. Men det är ju svart spisa, det är ju också de här gamla. Ja. Och sitter ju mycket fäbostugor och grejer. Så det, de är ju jävligt bra de också. Vi har ju en, de här de är ju likadan som en sån. Så att, men det är en kärlek. Och jag tror ju han Ernst Kirchsteiger har ju dragit igång på TV och lovordar dem också. Han såg ju häromdagen, han höll på kock och allt. Han berättade om hur den värmde hela köket där vid spisen. De lyssnar i Trondheim, säger han. Ja, har Ernst en egen vedspis? Ja, han säger det i alla fall. Jag tror att han gör det också. Jag kollade lagfarten. Han stod ju som ägare på fastigheten. Så att han har en egen svartspis han också. Trots vilken att... Ernst? Kirchsteiger. Eller han har ju kanske att han äger en spis. Men han har inte en egen modell. Nej, ingen egen modell. Han har ju en sån svart. En sån här nytillverkad såg han ut att vara. För det finns ju att köpa nu. De har ju tillverkat de här gamla svartspisarna i CE-klass. Så ja, att de ska gå... Miljöpartiet ska godkänna dem också. Med brott mod eller vad man kallar det hela. Mm. Mm-hmm. Jaha, vad gör du en kväll som denna då? Dricker trocka grogg och elda vedspis och lyssna på Roland Cedermark. Och radiogrogg då förstås. Ja, och radiogrogg. Du kör egen liksom bakgrundsmusik. Jag fyllde faktiskt en Roland Cedermark. En signad Roland Cedermark skiva häromdagen. Nej, lägg av. Det var ganska kul. Jag har faktiskt sett honom live en gång på Nätra marknad. Lever han fortfarande? Nej, du. Han är död nu, men det här var liksom... Back in the days. Jag måste tänka tillbaka. Jag hade en Volkswagen Caddy då. En jävla brudmagnet i bil. Otrolig egentligen. Med syra fasta dörrar. Det är inte så jävla många bilar som har det. Det var det för riktigt. Det är säkert. Skrattade, men det var... Det är sant. Ja. Jo. Ja, men jag ska även tipsa om Anders Larsson från Falun eller vart han bor någonstans. Han är en jävla fin dragspelare. Säg en låt med Anders Larsson. Shrine. Ja, jag tänkte nästan det. Men han har spelat en del med Billy Opel. Och han, alltså, han är otroligt trivlig. Ja. Han är jättetrevlig på dragspel. Han är liksom lite humoristisk. Och så Beiron Hultman. Det är ett namn som man kan inte glömma. Det är namnet Beiron Hultman. Karn är 24 år. Det låter som någon från Nile City. Ja, han heter Beiron Hultman. Han är otroligt trivsam på dragspel. Nu är inte jag en sån här som är fanatisk i dragspel så. Men jag, alltså, jag skulle kunna sälja min mamma för det. Hur många dragspel har du? Noll. Nej, det har du ju inte. Jo, jag har noll. Vart har de tagit vägen då? Jag har slängt, jag har eldat upp dem. Jag har slängt dem. Ja, nej. Typiskt för mata ner dem i matavfallsinsamlingen. Ja, nej, men alltså det var en period typ förmiddagen den 23 februari 1900, ja, då eldade jag upp allihop. Men du hade ju ett juniorspel, minns jag, som var för litet för dig. Ja. Fingrarna var lite försvullen. Det var som när jag hade korvfingrar på ett dragspel. Det funkar inte. Det var vid Ramsele faktiskt. Jag tror att det var alkoholhalt. Det här var ju efter 1900-talet. Ja, det här var 2015. Det finns ju vissa luckor i historien minnet, här. I minnet också. Ja, det är också. Jag kommer ta en chokladmjölkskrog här nu. Ja. Har du druckit en någon gång kattfoder? Vadå? Alltså, fan, du är ju lite... Nu har ju inte du den förmånen kanske att kunna shoppa några mejeris otroliga produkter, men de har ju en chokladmjölk färdigblandad som man kan köpa på affären här nere i Älvsbro till exempel, som är liksom, ja, vi pratade om det tidigare, men det är liksom Norrmejeriers motsvarighet på Schweppes Russian. Liksom en groggmix färdig på affären. Gott när man häller hembränt i det där då. Och kolla, ser du nu att det klumpar? Ja, jag vet. Det var klumpar när det hällde ut, men det spädde ut jättefint med brännvin. Kan du också ta en till om du vill? Självfallet. Ska man dricka upp den här? Ja, det är faktiskt otroligt jävelskott med brännvin och chokladmjölk. Och man blir jävligt torr. Jag får säga åt Albin att ta med sig det. Och importera det hit. Exportera det från Härnösand till Enköping. Ja, men då ska han även exportera med sig brännvin. Exakt. För att det där liksom... Det går liksom inte att blanda med vad som helst. Vi har pratat om att risken att det skär sig är stor. Och det har ju liksom ja, det måste risk. Liksom produceras norr om Dalälven, tror jag. Alla produkter som ska i glas. Jag förstår. Men hörru du, jag var faktiskt i Umeå här för ett tag sedan. Nej. Jaha, åh fan, Västerbotten. Berätta mer.
Jo. Ja. Vad hände där? Jag var jobbad åt försvaret där uppe. Men sen så var jag, ja, det hände inte så mycket. Jag drack några öl. Men hörlin, du har jobbat inte du med tryckluft? Jo, precis. Har försvaret, vad löste de luft för någonting? Totalförsvarets forskningsinstitut var jag jobbat. De skulle pumpa upp alla däck på alla Volvo Valp som fanns i hela Umeå. Men hur är det där nere då? Vad har du för liksom, bor du ut på skogen eller bor du liksom halvcentralt? Ja, men du vet vart Albin bor. Nej, jag gör inte, men jag har ju varit hos dig på din gård. Rickard har visat bilder för mig, så att jag tycker att Albin bor bra till. Han har ju hittat hemtrevligt ställe där. Ja, jag bor 10 minuter från Albin. Med moped. Med moped eller dieselmärsa eller en Lotus Esprit Turbo. Nej, alltså jag har mopeder, motorcyklar och Volvo. Ja, då är det 10 minuter ungefär samma då. Ja. Ja. Ja, det låter fint. Volvo är bra det. Det har man hört. Oja. Ser du? Nu är grabbarna ute och åker skoter. Vi måste berätta vad som händer. Det kör förbi en skoter här utanför nu med pannlampa. Han har varit ute och jagat, tror jag. Nattjaga med mörkersikte och ljuddämpare. Ja. Vad ska du hitta på julafton imorgon då? Basta ska vi göra. Basta? Basta och åka skateboard. Va? Det är julaftons tradition. Jaha. Och dricka öl. Men det låter som en finsk-amerikansk julafton. Ja. Ja. Vi är lite så här nere. Tony Hawk och Arja Saijonmaa. Ja. Precis. Ja, men vi får väl tacka för samtalet och hoppas att du håller dig hyfsat onykter ikväll i alla fall, så att det inte blir så jävla bra imorgon som det skulle kunna bli om du hade höll dig lugnare än oss. Nej. Vi vill ju inte liksom att det ska gå. Det var ändå skönt att få en liten uppdatering om 727. Men liksom 727 ska jag googla på, för det känns som att ändå att det är ett flaggskepp bland V-spisar om man tänker så. Ja, och den är emaljerad också. Ja, det är det som är grejen, för att oftast de emaljerade historier som jag har sett, de har ju liksom 4 siffror, typ 1927 och 1926 och 30, ja vad det heter, bestugande 3027 och 3026 heter de. Men det här är en tidig Maria variant som du har då. Ja, det är en 727. Ja, då ska jag googla upp det. Rickard får googla upp det. Du, skulle du inte kunna skicka en bild till Rickard på något vis? Får han väl liksom lägga upp en bild i Discorden. Ja, för vi vill gärna se det där. Ja, för det där känns som att det är som en Volvo BM 814 i min värld. Exakt. Ja. Och det vill man ha. Ja, nej, men en bild kommer. Ja, det kommer. Nu ska vi lyssna på, jag tror att vi ska lyssna på Sim Twentons mix. Ja, och så ska jag dricka grogg. Det har jag lovat nu. Och så ska vi dricka grogg. Ja. Ja, men du får en så god jul och ett gott nytt år, så hörs vi vidare. Detsamma, god jul på er. Drick inte så lite inte. Nej. Hej. Hej, hej. Nu ska jag äta chips samtidigt. Det här tycker jag blir fantastiskt. Nej, men det är kul att de ringer från Enköping, för det är ändå jättesydliga breddgrader för våran del. Ja. Jo, visst är det. Det är jävligt kul. Jag tycker det där, ja, men ni liksom, man blir också glad när liksom folk är liksom lite V-spis-entusiastiska på det där viset. Ja, det är ju fantastiskt. Jag tror att de lyssnar även från Mallorca ikväll, det verkar som. Mallorca? Ja. Ja, det är strax utanför Hemsö någonstans. Jaha, där, okej. Okay. Nu lyssnar vi på Euromix här, så att de... Ja, välkommen till Radio Grogg. Jag brukar säga det, nya lyssnare, välkommen till Radio Grogg. Jajamän, och vi ska lyssna... Jag här kanske ska berätta för nya lyssnare, men den här låten som spelas nu, eller det är en remix här. Ja, den har vi fått som en liten julgåva från en herre som heter DJ Sim Twenton som bor nere i Gävle. På jag skulle kunna säga adressen rakt ut, men det kommer så många män då. Ja, det är det. Och det är lite synd för att de vill man gärna ha för så här. Ja, exakt. Hade man kunnat lura dit något skorkat för en timme hade man ju inte pekat, men ja, nu är det så att nu blir det inte så. Nej, men vad var det du höll på att berätta förut om det här? Det var någonting. Vi har inte tid att svara just nu. Vi håller på att lyssna på en mix här. Kolla, ska jag visa dig. Oj, nej. Det svartaste. Här är en bild på 727 nere i Enköping här.
Som ligger på den Discord. Den är emaljerad alltså, perfekt. Ja, fast den är svart. Ja, men det finns ju, men det är ju som nya. Svart. Idag kan du köpa svart och vit också. Ja. Det är ändå ganska smart för att de blir ju jävligt sotiga liksom när det är spis. Ja, ja. Vad är det? Nu tycker jag att du har halkat efter i brevinstriktningen igen. Ja, jag har inte det. Men det är på G. Men jag, den här... Alltså den här groggen som jag sitter och dricker just precis nu. Chokladmjölksgroggen. Ja. Den är mycket starkare än vad de tidigare var. Det är någonting vi skulle kunna komma på och ringa till någon mer i dem. Att de skulle kunna komma på ett snabbare namn på chokladmjölksgrogg. För det tar ju viss tid att ta och säga när man har fått is de här antalet. Ja. Så vi kanske ska prata med dem om det. Det finns ju ett telefonnummer. De försöker ringa in från Lycksele här, men vi väntar lite grann. Ja, ta ett samtal. Lycksele är ett bra ställe. Ja, det är ett jävligt bra ställe. Jag har ju varit där en hel del och kollat på Fit Martin Eriksson och Basic Element och Pandora. Ja. Doktor, eller inte Dr. Alban utan Dr. Bombay. Ja. Okej, han heter ju Johnny Jakobsen han. Jag har ju varit där och köpt en bil av en som heter Peter Tiger. Det kommer jag ihåg att ja, en BUH420. Så heter bilen BUH420. Ja. Kan du identifiera farkosten närmare liksom? 79as Mercedes W123 kombi 300 diesel. Vilken var det? Den var blåaktig. Samtidigt köpte jag ungefär som en här. Hade två stycken ett tag. Kommer fan inte ihåg. Men sen sålde jag den. Ja, men det hade inte haft så länge. Det var en 250 diesel igen. Men han var inte så bra att konvertera. Han hade varit i Boliden innan. Så det var en bra kaross. Ja. Mm. En jävla kaross. Ja. Det verkar som att folk är jävligt krogsugna. Ja, men det tycker jag låter jättebra inför julen. Det är barnens högtid i alla fall. Imorgon, ja. Nej, nu. Ja. Idag. Jag pratade lite grann med Simon Hedberg igår. Om det är en kille från Älans. Ja, det är det verkligen. Och just precis igår så satt vi och pratade om det här. Tänkte, ja, men alltså, ja, ska ni verkligen dricka imorgon så här mycket? Ja, så här, men det är väl ändå liksom ändå otroligt. För då kan man ju bli blåbakis på jul. Och det är ju perfekt. Ja. Då vill man inte dricka någonting. Nej. Så då kan man liksom sitta och liksom låtsas att man liksom är så här att ja, men hallå, varför ska ni verkligen dricka på julafton? Det är barnas högtid, jadda jadda. Och sen på juldagen, ja, då är man dyngrock igen direkt på morgon. Ja. Och så skyller man på den på hockeyn på sjön. Ja, men det är hockey för fan, då är ingen idrott utan brännvin. Det är ju jätteviktigt och det är ju väldigt vedertaget. Hockey är ju det och gör det hockey. Det vet alla. Ja. Det där är faktiskt otroligt sagt. Ja. Och det alla vet. Ja, men så är det faktiskt. Och jag är liksom, det är ju, om jag säger så här, när det kommer till hockey, om man verkligen vill spela hockey, då är det ju viktigare med brännvin än ett par skridskor. Ja, för hockey kan man ju spela utan skridskor. Ja. Det är fotboll kallas det. Ja. Med klubba. Ja. Ja. No. Ska vi skåla? Ja, vi kan skåla med de här. Ja, men jag har varit lite irriterad när vi pratade om sport. Ja, förlåt. Det var ju inte meningen. Men du vet. Det alla vet. Men vi kan prata om annat. Det var ju jättetrevligt när vi pratade om husvagnar. Det var ju alla på jättebra humör. Ja, då var det bäst. Vet du, vi körde igen. Men du. Sen försvann den där Polar 520 som du hade. Blåa då. Ja. Blågråa, ja. Den sålde jag till, den gick till, den hamnade uppe på, måste jag tänka, antingen Stora eller Lilla Sela. Nej, jo, det förbannade mig hamnade den lite där uppe. Mm. Nej, det gjorde den inte, nu ljuger jag. För det var i Kramfors kommun. Säg någon motsvarighet till Kramfors kommun. Habborn. Nej, Finnmarken. Finnmarken. Jajamän, bra. Så där, ja. 50-50. Där, ja. Finnmarken hamnar den. Ja. Ja. Men ja, det är en svunnen tid där nu. Nu får man liksom, ska man kampa nu, då får man liksom gå och lägga sig i gästrum i huset sitt. Jo, det är det. Ja, så kan du komma hit så vågar fruga. Ja. Nej, det kommer väl en tid sen liksom. Men allt har sin tid liksom. Jo då. Så är det ju. Men alltså,
farsan min, han har ju alltid varit liksom också gillat sånt här, båtar, husbilar och sånt där liksom, haft, ja, det senare då, på äldre dagar. Men då har ju han liksom, han har alltid haft lite för fina grejer, alltså så att man liksom, och då är det inte så jävla, man har inte lika kul i liksom, om det är en husbil för 1,5 miljon, så kan man inte ha lika kul i den som man har liksom i en husvagn för 30 000. Nej. För det går liksom inte. Och det är ju liksom helt rimligt. Men alltså, de här svinparterna blir ju lite utslutning. Ja. Man måste liksom försöka hålla nere det där liksom. Ja. Att den där gränsen är liksom, jag brukar kalla det där för grisnivån. Ja. Och den ska vara ganska liksom lagom för att det ska liksom bli kul. Ja. För annars blir det liksom lite pretentiöst. Och då försvinner det roliga. Och då blir det massa krav istället. Som är osunda i den. Vi pratade lite grann om det här förut. För en kollega till mig, Melin, den milde Melin. Ja, den milde, men han har stor näsa han. Ja. Och långt hår. Ja, en stor kille. Ja. Och jävligt tuff. Ja. Vi pratade om det där då. Det var ju under den tiden jag hade, när jag byggde om den där 470 på Laren. Att, för jag sa, jag tror jag ska riva bort badrummet. Jag river ut badrummet, ja. Ja. Men tänker man att, ja, men man lär väl kanske inte behöva något. Nej, skit i det, sant. Det ska inte fan in. Ja, ändå om jag ska fara ner på bilis och köpa en sån jävla portapotti liksom. Nej, ge fan, det är bra jävla onödigt, tyckte han. Ja, men vadå liksom? Ja, men sån där kostar ju flera hundar liksom. Vad fan kostar det på nya kalsonger? Det är bättre att skita på sig bara och slänga dem åt helvete. Det är ju jätteäckligt att tömma en sån här jävla skitstol också, tyckte han. Mycket bättre att bara skita på sig, torka sig, kasta kalsongerna åt helvete. Sen är det glömt. Det ligger ganska mycket i det där om man ska vara ärlig. Ja, med tanke på hur många gånger man är ute med husvagnen på partydrinkar. Så det är, ja, det är ju så. Det är för jävligt bra. Ja då. Hur var det med Lars Vegas trio här då? Vilken låt vill du ha? Kalle och hans vänner. Och den var ju där i den här listan. Som jag den gillar vi. Ja, men det är bara den ska spelas för att den har spelats alla andra gånger. Det är bara så. Ja. Och Radio Grogg kör vidare en stund till här när de är uppe sista kväll. Och det har väl inte hänt så mycket egentligen det här året, verkar som. Vi hade jättemycket att prata om, vi har inte nämnt någonting. Men det är ganska signifikativt för den här sändningen också. Man är ganska sodig. Ja, lagom. Så tycker jag verkar bra då. Ja, men det är ju barnens tid naturligtvis. Man måste ju vara lite skärpt. Alltså, vi är ju barn själv, så det är därför vi är skärpt. Jo. Man försöker ju ändå hålla liksom en viss nivå. För att man är ju, man behöver ju inte dricka på riktigt. Det var ju, vi har ju spelat hela kvällen. Ja. Jag tyckte det där var för jävligt bra när vi liksom, om vi spelar in den här grogfilmen i morse. Ja. Att man liksom, men då, man kan inte liksom låtsas dricka, utan man måste dricka, man måste på riktigt. Dricka på riktigt. Sen går ju det ur kroppen. Sen kan man ju sitta och köra bil fram och tillbaka till Gävle och fram och tillbaka till Övik. Det är inga problem. Men det måste ju gå en tid emellan naturligtvis. Ja. Så att, men filminspelning är filminspelning. Det är bara så. Tänk vad jävligt mycket man har druckit och kört bil egentligen. Ja, men inte samma dag oftast. Nej, oftast inte samma dag. Och allra helst oftast inte precis samtidigt. Nej. Men det är det som är så fantastiskt. Att åker du bil, då har du alltid behov av att flytta dig någon annanstans. Men om man är nöjd, då behöver man inte sätta sig i bilen. Då är man ju hemma. Men alltså, jag är väldigt nöjd. Det där är lite, det där är ju lite komplicerat. Jag har ändå, alltså, några gånger så har jag liksom, man har tagit bilen på byn så här, så har man suttit liksom, så har man druckit alkoholfri öl. Ja. Det känns jävligt konstigt. Ja, men det kan vara lust, du kan spela kroppen ett spratt, menar du? Det gör man verkligen. Ja. Jag undrar vad som skulle hända ifall man liksom blir stoppad. Vad säger de om det? Då säger de så här, jag har ju druckit lite öl. Ja, det syns ju inte, säger de. Nej, men det känns att jag har druckit öl. För jag vet att jag har det. Ja. Ja, men det är ju inget utslag. Så du får ju köra. Okej då. Det är för att jag är så in i helvete tullrant. Ja, men jag tror mest att det är för att du har så jävla bra musik i bilen. Så att musiken gör att du blir liksom upplyft på ett sätt som gör kanske att du är mer okoncentrerad än om du skulle ha druckit en 70s. Liten 70s då. En liten 70s. Och samma stor baslåda och lite 70, så går det liksom jämnt ut. Ja, det går jämnt ut på ett sätt. Ja. Nu vet jag vilka det är som spelar i bakgrunden. Ja, du kan höra dialekten. Ja, Ingmans kapell. Ja. Hälsingland. Ja.
Det är den. Ja, det är trevlig musik. Ja, riktigt oerhört trevlig musik. De här gillar jag. Engmans kapell är ju något man skulle... För det hade jag tänkt att fortsätta med ikväll och göra lite reklam för Rickards traktormuseum i Helgum. Ja, det har du pratat om lite grann. Ja, jag tycker de är... Han och hans kvinnfolk anses. Vad är det för en? Ja, hon är ju syrra med en jänta som bor i Jönsele, i Mo. Nej. Mo. Pappa hennes är ju Wiklund från Jönsele som har gjort filmer förr i tiden. Som ligger på tuben. YouTube. Alltså. Man kollar på... Nej, inte ändå Västernorrland fantastiskt. Jo, jag tycker det är en jävligt bra... Ett jävla bra län. Ja, det är ett jävligt bra län. Man har de fantastiska årstiderna. Nu har ju vi ganska... Vi som bor nära kusten här, har vi ju lite nackdel på ett sätt att det är... Havet värmer ju upp. Så att det kan bli, det kan ta lång tid. Nu har det ju inte gjort det i år, men det kan ta lång tid innan det blir vinter. Men det kan ju bli snökanon istället, så vi får mycket snö här. Och det tycker jag ju, gillar ju det. 340 gillar ju inte det där, för det är ju ett helvete att ta sig upp på berg här när det är ospårat. Då måste man komma från andra håll och köra ner. Så krack, så jag fick göra det nu då. Ja. Den här svängen, så vi kan få upp något spår. Men... Nej, det är ju ett fantastiskt län. Jag brukar säga det, att vara svensk överlag och bo så här till, det är ju underbart. 4 årstider, och när ena, liksom, när man har ledsnat på ena, då kommer nästa. Ja. Det har blåst klart på liksom hösten, då kommer vintern, och så sen är man tvärlev vintern. Då kommer ju vårvintern, så man kan dricka jättemycket sprit ute på sjöarna och så här, påsken. Ja. Och sen kommer våren, och nu är ju härlig, han luktar hundskit överallt i stan, men det luktar fantastiskt på byn. Och så kommer sommaren, och den är ju jävligt härlig på landsbygden. Och så har du ju på hösten då, sen kommer hösten, och då är det, ska ju plöjas och allt det där. Och det är ju jättetrevligt med traktorer och allting på byarna. Och sen kommer vintern igen, så man liksom, det går om och om igen. Och jag tycker det är jättebra. Så Västernorrland är ju, Norrbotten är ju bra, det är jag. Det är ju Västerbotten och norr. Det är ju lite tråkigt, men jag skulle vilja vara till Småland. Till på vissa ställen i Småland skulle man kunna tänka sig vara. Men det är ju det. Eddie Medusa har ju gjort mycket låtar om, till exempel om... Han var ju där från Småland. Ja, precis. Så att Bondaryd bodde han ju någon gång i ett tag där. Några gånger uppe, han flyttade dit flera gånger. Ja, men han hade ju ett kvinnfolk i Stockholm. Så att han fick ju... Han var till sjuk där, så fick han ju åka hem igen. Ja. Nej, vi bor jävligt bra till. Man är ju supernöjd. Hade inte jag trivts och bott här, så hade jag ju liksom... Ja, då hade man ju flyttat. Bott på kontinenten. Kontinenten. Ja, alltså... Ja, Västerbotten eller Hemsön eller vad som helst. Sen ska Dreamen äta dem till jävlar. Det tycker jag faktiskt. Kontinenten är väl ingenting att bo på. Där bor ju alla andra. Det är ett jävla massa folk där. Här får man ju vara ensam och i fred. Nu fick jag i och för sig se genom fönstret att grabbarna kom med pannlampor och körde skoter förbi. Vill du höra på gängerna igen? Det är rätt folk. Det är rätt folk. Vill du höra på gängerna? Ja, brännvinsgängerna igen? Ja. Någon har ju gjort korken efter att det ska snurra bra. Svensk design. Ja. Jag tycker det är trevligt. Ja, väldigt trevligt. Ska vi ringa till Thomas i Lycksele? Är han på gång? Ja, men vill han prata med oss? Då ska vi prata. Då ringer vi till han. Nu gör vi det. För nu har vi lovordat Lycksele och Norrbotten och Västerbotten. Framförallt har Lycksele i Västerbotten. Vi ringer och pratar med honom och kollar vad liksom... Vi spelar upp en grogg samtidigt. Ja, fan. Vad händer i Lycksele liksom? Ja, vad händer där? Vad kan man undra? Jag tar en grogg. Ja, jag med. Ja, då. Jag tar en mjölkgrogg jag om. Ja, gör det. Eller jag. Hallå? Jävlar. Hej du. Tjena du. Jävlar vad lågt du låter. Han har inte pluggat in ordentligt. Han har fruntim i den närheten. Det tror jag inte. Han skulle ju plugga in. Hör du mig nu då? Ja, jag hör det, men du låter lågt. Alltså det låter som att du är långt borta. Ja, du är i Lycksele, men alltså långt borta från datan. På datorn. Ja, du spelade upp en riktig sån här chokladmjölkare jag också. Det är för jävla gott det med brännvin. Har du följt på volymen som inkommande? Ja, nu är det Molmax nästa. Molmax nästa, ja. Det var mycket lägre när vi pratade med Enköping. Men det var kanske en annan typ av volym där nere. Hallå, hör du mig nu då? Ja. Det är lite halvlågt ändå. Du får nog stänga av videon, för vi har för dålig uppkoppling. Ja, men nu då?
Nu. Ja, nu vart det kanske bättre. Hör ni med? Ja då. Ja. Jaha, helt bra. Ja då, det är hyfsat i alla fall. Vi dricker grogg här och så sen den här. Men du bor ju rätt distinkt för att kunna köpa chokladmjölk, hörru. Det gör jag verkligen. Vi har ju några mejerier på butiken. Ja, och du ska köpa den här och så dricker du bra, riktigt bra brännvin på den där. Då är det, man blir glad, jävligt på bra humör. Ja, men precis. Jaha. Vad händer där uppe? Hur mycket, har ni mycket snö uppe i där? Ja, just nu kräks det snög ju så in i helvete. Men inte vet jag om vi har... Det är inte jättemycket, det är det inte. Nej. Det är bra mycket här. Här är någon halv meter alla gånger här uppe. Stoppa inte. Ja, det är nog mer uppe på berget här. 60-70 cent. Jag pratade med morsan tidigare. Hon har ju en bror som bor i... Ja, vad blir det? Jönsen någonstans. Utom Jönsen. Och så har hon ju en som bor i... Ja, vad fan blir det? Näsåker. Ja. Och de har ju... De har ju nästan mer snö. Ja, det tror jag. Ja, Jönsel är ett riktigt jävla kallhård. De är nästan alltid kallast. Men det är inte mycket snö för det då. Nu har du druckit mycket sprit, tror jag. Så det kan vara kallt eller det kan vara mycket snö, men det är inte, har inte med varandra att göra. Nej. Nu börjar den här bli sodig. Ja. Spritallergin hacka in. Ja. Han har druckit hembränt. Hur länge har du druckit? Nej, jag ska hålla på till 10 bara. Sen ska jag gå in och lägga mig under täck och vänta på morgondagen. Så han, det här blir fantastiskt. Han frågar hur länge vi har druckit. Och du har druckit sedan 1994. Ja, det har jag gjort. 1994 började jag dricka grogg. Och har slutat i omgångar sedan dess. Ja, och varje måndag morgon blev du nykterist. Ja. Jag har gjort mycket annat roligt också under tiden. Hur kommer du göra på julafton då? Ska du åka till Åsele eller hur kommer grabbarna upp? Ja, det är väl tanken. Det är väl planen. Att du ska åka till Åsele? Ja, precis. Ja. Hur lång tid tar det att åka dit från Lycksele då? 7 mil, va? Ja, 9, 8,7, så det är väl en timme ungefär. Cirkus. En timme? Fan, då ligger man på bra. Inga trafik, ingen kö där uppe. Nej. Som vi har här, Stockholmstrafiken. Ja, här, ja precis, här har alla som ska till Åre bränner förbi stockholmarna. Stakboks. Ja, men det är ju över Öppningfjäll, så det är inte så mycket trafik där. Nej, det blir lite O.P. Andersson och sånt där imorgon då förstås. Ja, det har blivit lite ikväll också. Inte O.P. faktiskt, men Skåne har det blivit. Akvavit. Skåne, akvavit, ja. Trevligt. Sitter du ensam ändå och drar i det, eller? Ja, jag tycker det är bäst. Ja, det är sant. Behöver inte ha hänsyn till någon, tänkte. Har du träffat några mer, har du träffat några nya veganer i år då, eller något sånt där? Nej, det är faktiskt lugnt med det. Ja. Jag är så väldigt försiktig. Ja, det är skönast det, ja. Man kan ju tänka sig att det inte är så jävla mycket veganer i Lycksele generellt. Det är väldigt få. Ja. Nej, det var ju synd att du hade sån otur här om året att du träffade på en av... Det kanske var den enda i för sig. Ja, nej, men det var ju inte... Det är ju 2 år sedan. Det var ju 2021. Jag lyssnade igenom sändningen tidigare i ett dag. Det är ju 2021. Ja, det är 2 år sedan. Ja, nej, vi pratade lite grann om det där innan sändningen idag, att du, alltså, att folk borde ta efter dig liksom, att för att som det är nu så är det liksom mycket folk som kanske kastar bort flera år av sitt liv på liksom en sambo eller en partner som är liksom ingenting att ha, hjärndö. Men medan du liksom sa redan på första dejten att jaha, vänsterpartist, vegan, tack och adjö. Det var ingen mening, det vart ingen mening. Det är ju ändå jävligt vettigt gjort. En rolig anekdot också som jag såg faktiskt, eftersom att jag skulle lägga till det på Skype, så tänkte jag att jag let åt telefonnumret ditt. Jaha. Och då hade jag ju inte inlagt i telefonboken, så jag gick in på Messenger och kollade, för det vet jag att jag har skickat nummer åt mig någon gång. Ja. Och då gick jag igenom konversation och så såg jag att vi hade diskuterat sex någon gång. Ja. Då hade jag frågat dig, då skrev jag så här:
tyckte du inte om skäggbiff, Rickard? Nej, jag äter hellre en smörgås, skrev du. Det tycker jag var ganska fyndigt på något vis. Skäggbiff, det är bara namnet är ju jätteäckligt. Det låter ju för jävligt äckligt. Ja, ja, det är ganska äckligt, men du vet vad jag menar. Nej, det är alltså så här, det alltså, ja, fan, det är ju klart. Man snackar så jävla mycket hit och dit och alla säger ju varenda gång, men det kan inte upprepas nog. Nästa gång blir det en kar. Så enkelt är det. Ja. Ja. Ja, men det är lite äckligt. Nej, det är inte det. Det är bara, jag kan inte komma på någon nackdel. Du kan få ett år på dig och komma på en nackdel. Kan jag ringa upp dig nästa år och fråga om du har en? Kan du, kommer vi sitta här? Ja, det är klart. Ska man inte ligga med varandra så funkar det. Men det spelar ingen roll. Alltså, det är ett rövhål, ett rövhål. Sen spelar det ingen roll vad de identifierar sig som. Ja, nej. Hur är det Thomas då? Ja, det är bra. Vi sitter och funderar på. Jag tycker Rickard är på rätt spår samtidigt som jag tycker att det... Vi håller på elda här och vi har bra mysigt och ja, vi... Jag har gjort köttbullar idag och det ska bli en jäkla trivsam jul. Vi har ju som sagt jävligt mycket snö här och det, julstämningen har ju varit... Ja, den har ju varit... Har ju infunnit sig sedan länge, men det har ju blivit lite långdraget så det känns som att när fan blir jul? Men det verkar ju vara imorgon ändå. Ja, precis. Sånt är ju det i alla fall. Så det var ju, jag har ju kunnat åka skoter i 5 veckor här, vet du, minst 6 kanske. Det är en jävla vinter, det är 3 månader kvar på den här vintern. Ja, det kan bli någon jävels med snö. Ja, mycket VV-bond. Och jävels bra björkved har jag, så jag är inte orolig för 5 öre. Men jag tycker nej, att det, nej. Jag har ju pratat om, vad heter V-spisa tider, och jag har ju ingen V-spis, men jag har ju ändå en huskvarn, jag har en 445, en motorsåg i alla fall. Ja, då kan du såga ner den i alla fall. Det är ju ändå jävligt då. Ja. Men det fördelen för dig då, då kan du fara och såga ner och trän och så får du till någon gamkärring ut i någon utby och så sen så säger du åt honom att nu har jag sågat ner trän åt mig, så nu får du kocka och koka kaffe åt mig och så sover jag på kökssoffa och då har du boende hela vintern. Ja, precis. När jag tänkt på det, och om du behöver ta ut en stämpling på skogen, din kan du komma vid motorsåga. Om du blir på brännning så kan jag gärna ha riktat fällning. Det är inga problem. Ja då, nej, det går ju bara fälla neråt och så drar vi på skoterkärken ner. Jobbar du på ZAIM nu? Nej, hörru du, det gör jag inte. Vi gick i konkurs i våras. Ja, men vad har inte det hänt? Det är inte det en gång tidigare och sen så liksom gick det till sig. Jo, men då vart vi ju uppköpt utav dem, ja, utav en karl, så startade vi upp igen, men då försäljningen var ju så jävla dålig, det gick ju fan inte längre, så då la vi ner. Jaha, okej. Okay. ZAIM, det är ju fortfarande, det var ju en annan jävel som köpte upp konkursboet och de har ju lite försäljning, men jag jobbar ju inte kvar. Berätta för lyssnarna vad ZAIM var för någonting, vad ni gjorde för någonting. ZAIM var ju Mats Lindström heter han startade den för 25 år sedan. Han gjorde ju ett skjutstöd som du kan montera direkt på busskolven. Han tog ju patent på det där och sålt ju så in i helvete, och sen gjorde han ju en egen komponerad vapenrem som han också tog patent på. Men när vi var besökte butiken där för ett par år sedan, det var ju en stor jakt- och fiskebutik. Den sålde ju mycket med... Det var ju bäver, man kunde köpa bäverlukt på spray och allt möjligt. Det var ju fantastiskt. Läderhandskar och luftgevärskulor och allt möjligt. Det var ju en ganska stor butik. Jo, men absolut. Nej, men och sen växte den ju och så... Började ju, han var ju först i Sverige med att sälja åtelkameror och sånt där. Ja, men om man ska ha på toaletten, om man vill liksom fota med någon och pinka. Ja, just det, underredskameror. Åtelkameror, är det betyder att man liksom har dem under skitsitsen? Ja. Det är jättemånga som har missförstått det där, har jag sett, liksom, som har dem ute i skogen. Men fan, det är nästan aldrig det som kommer någon sätta sig och pissa där. Helmärkligt gjort. Nej, då har du rätt. Flera användningsområden i Sverige. Jaha, det är klart. Ja, det är ju brett som hinner i helvete. Det är klart, älgarna, de ska ju skita någonstans. De och...
Ja, vad gör du nu då? Ja, men jag har ju ett nytt jobb på gång, men jag har inte fått något besked än, så jag sitter och väntar när jag ska få börja. Jaha, nu sitter du bara hemma. Nu det är bara brännvin nu alltså sen i april. Ja, varenda dag mer eller mindre. Ja. Mm. Det är ändå otroligt. Jag menar april, vad fan, det är ju alltså, ja, det är ju många det är många vardagar som du får ta vara på då. Ja, jo, och det är ju alltså, är man nykter så blir de så långa. Ja. Alltså, då, i försäkringskassan var liksom som ligger bakom i kvällens uppesittarkväll kan man säga. Ja, precis. Det är otroligt. Men jag hade ju lönegaranti när jag var uppsagd, så jag har ju haft lön ganska länge, så det var ju som inne. Det är ju nästan lite farligt det. Det är jävligt farligt, ja. Och sen går det ju fan, när du börjar hemma om dagen och inte jobba, så går det ju ännu mer pengar. Fan, det är ju, ja, det är fan dyrt att gå hemma. Så är det. Ja, det kostar en del. Men hade du liksom, jag tänker på liksom, när butiken la ner och sådär, hade du någon möjlighet att liksom sno åt den och grejer och sånt där då? Det finns ju att jag har fått ett jävla lager med prylar. Jo, du vet, jag hyr ju ett extra förråd på 10 kvadratmeter. Och det kan jag tala om att det går inte att komma in i det. Det är bara åtelkameror överallt. Ja, jag har burit hem så in i helvete med grejer. Så att, ja... Det är fulla jävla förråd med grejer. Ja, men då, vad fan, då kan du ju öppna en egen butik. Ja, jo, det kan jag ju för sig göra. Jag kan ju ha, vad heter, gårdsförsäljning. Roligt att du inte hade tänkt på det. Vad ska du göra med alla grejer? Ja, men jag är ju sån, jag tänker, det kan ju vara bra att ha. Man vet ju aldrig. 10 kvadratmeter med återkamera, det är bra. Ja, precis. Men vad fan att du inte kan köra videosamtal. Jag tog ju på mig en tröja enkom för när jag skulle ringa till er. Jag har ju nått en tulltröja på. Ja, det vet du. Jag har ju lånat kostymen. Jag gav Björn Kjellman här för att från Ica. Ja, jag tog det. Ica-reklamen här. Han är på väg och ska liksom, han håller på att fundera på att börja runda av. Han satt liksom, de tänker att någon lär behöva ta över facklan här. Och vi har ju pratat mycket gott om Ica här nu nere i Ellandsbro. De har ju chokladmjölken här på liksom, du vet, jag ska tala om för det här kommer du aldrig tro det, men jag köpte mjölken, jag får i stan och handla, köpte chokladmjölk, och sen var jag in på Ica Ellandsbro igår, och tror du inte på fan att det var 19,90 kronor paketet där nere. Det tar med fan ett hån mot en annan som var inne och handla i stan. 22,90 där inne i stan, och så är det 19,90 här ute för en liter av det här, detta jävelska mjölk, vet du. Vet du, vad vi pratade lite grann där med förut. Det är bruna kor som gör den här mjölken. Man fattar, ja, inte, så, ja. Man fattar inte riktigt hur det går till. För mjölk, gräs är ju grönt och vanlig mjölk är vit. Men när det är bruna kor, då blir det chokladmjölk. Det finns ingen logik i det där alls. En grön omställning. Om man nämnt sånt här som är brunt och sånt. Att nu har du ju kommit mer... Alltså ett annat ord för negerboll, eftersom man inte får säga det längre. Aha. Eftersom det är så rasistiskt och sådär. Så nu heter asylklot. Ja, just det. Ja, det var ju bra. Det är mycket mindre rasistiskt. Ja, just det. Då är det. Sockerrullat asylklot. Ja, nu ska vi höra på. Vi ska köra, skicka in bilden du har på tröjan förresten. Jag skickar in den Discorden, så ska vi ta och köra igång lite musik här och så vidare. Prata det är liksom, vi är inne på slutspurten här nu sista halvtimmen, så ska vi prata lite mer med lyssnarna och om sprit. Och sprit, så ska vi även välkomna nya lyssnare. Men det var bra att du ringde in och det var lite härlig kontrast att det varit Lycksele och Enköping ikväll här, så att det liksom varit det ena och det andra. Geografisk skillnad så är det ju. Ja. Jajamän. Sen vill jag bara hälsa åt Thomas att i kväll när jag klädd grann så har jag spelat Johnny Bode. Johnny Bode är en legendar. Det är en legendar, det ska man veta. Johnny Bode är, det ska alla lyssna på, framförallt i morgondag. Julafton är Johnny Bodes dag. Bordellmammas visor, ja, är fantastiska trudelutter som finns på Spotify också. Jag tar ett kort och så skickar jag in. Ja, gör det. Så hörs vi. Det får en god jul, Thomas. Hörs vi vidare. Ja, men det är samma, hörde ni. Ha ni så bra. Tack. Hej, hej. Tack ska du ha från Lycksele. Hej. Hej. Ja. Det är trevligt när det ringer folk från Lycksele. Ja, jag gillar faktiskt också det. Oj, jag ska säga det. Det är jävligt trevligt. Ja, men jag tycker det är faktiskt jävligt trevligt. Ja. Vissa blir man glad av, och vissa blir man förbannad på när de hör av sig.
Inte Enköping var ju glad han. Ja, han också, men jag menar det finns ju vissa andra som man liksom, man vill inte alltid, man vill inte alltid prata med alla. Det var ganska lagom idag. Jag vill prata med Allah. Allah? Är det din nya religion? Jag ska nu stänga av Skype så prata med någon fler. Nej, men jag måste säga att jag tänkte det här var för jävligt trevligt. Ja, men väldigt trevligt. Det är roligt att den här killen hade liksom tyvärr företag gick konkurs. Stal så mycket grejer på jobbet så jag fick hyra ett extra förråd och förvara allting i 10 kvadratmeter mot kameran. Jävlar vad det svarar bra i kökssoffan här. Det är nästan otroligt. Jag tycker det här var en trevlig kväll. Han var på jävligt bra humör faktiskt. Ja, måste jag säga. Jag tycker det... Fan, luktar skit i soffan här. Ja. Nej, det var jävligt bra. Jag har lite ont i magen bara för jag drog i sig 2 liter chokladmjölk och 2 påsar chips och 5 liter bärmjölk. Ja, men vi ska ändå inte prata skit om chokladmjölken eftersom att den är väldigt... Nej, det är ju inte dens fel. Nej, det är inte... Det är lite som vi har sagt förut, att det är inte brännvinets fel att folk vill slåss på fyllan, utan det är ju folk som vill slåss som det är fel på. De lockar fram hjärndödheten med sprit. De som klarar av att dricka sprit och inte behöver slåss, de kan fortsätta. Men de som vill slåss, de har ju lockat fram en dålig gen bara. Så är det sanner jävla ligen. Jag tycker... Eller gen, egenskap, egenskap så att säga. Nej, men jag tycker det här var jättegott. Och sen så tycker jag, vi har väl kanske pratat lite grann för lite, men de hade skrivit lite grann om det som du sa, vart de kommer ifrån. För det är jätteviktigt var man kommer ifrån, men det är jätte... Jag är ju till exempel en kragomsbo i exil. Nu bor jag ju i Ramsås. Jag tycker man ska med sig i diskussionsunderlaget när man börjar prata lite grann. Jag hade ju, alltså, ja, det är klart, det skiljer ju liksom en hel del och så vidare. Men jag tycker idag det var bra liksom. Jävligt bra. Asylcrew tyckte jag var kul, när man kallar liksom. Ja, nej. De skålar från Gävle, de hälsar liksom, de, nu är det dags att dricka upp och ta en till, säger de liksom. Det är sista liksom, det är 20 minuter kvar bara. Ja, det är det faktiskt. Så att det gäller liksom att ska man dricka en, ja, jag tror jag ska komma dricka en till. Jag ska svepa den här nu, ska ta en till, det död sista. Jag ska ta flera till. Det är problemet hur många man hinner på 20 minuter. Och sen, ja. Men om man bara sveper, då borde man hinna 20 groggar till. Ja, egentligen borde man hinna det. Men då är det ju massivt mycket. Hur blir morgondagen? Mamma blir jättearg. Du är bakis, säger hon. Ja. Mamma. Fan, nu vet jag vad jag har glömt. Nej. Vi skulle ju dricka vatten emellan. Ja. Det har vi inte gjort. Det är en typisk grej som man kan glömma bara. Det har vi inte gjort än. Men det är ju en jätteviktig grej att komma ihåg. Det är det faktiskt inte. Jag hade ju tagit med mig flaskan ändå. Men började dricka vatten. Jag började. Jag tar en slurk bara. Ja. Och stopp, det är inte så mycket vatten. Vatten är... Jag hade glömt bort att jag skulle gjort det. Ja, vatten är ju utspädande. Fan, alltså Tim är ju för jävlig på det där. Brukar påminna mig liksom och säga nu är det dags. Gud vad bra att du säger till, säger man, för nu har jag glömt att dricka vatten. Nej, vad fan, de kropp... säger ju varannan vatten för att det inte ska gå till helvete. Men alltså, vatten är ju inte gott i det sammanhanget när man dricker grogg. Nej, inte, inte så där gott. Det gäller liksom... ju att ha med sig morgondagen i tankesystemet. Det är det han om. Herregud, ja. Vet du vad? Men jag tycker dagens chokladmjölk har väl varit dagens höjdpunkt i alla fall. Även fast julmusten har gjort sitt. Nu åker gängorna på Kosking. Ja, okej. Okay. Jävla. Det är för jävligt. Flaskeflaskor. Fan har de fått till det där jävliska. Nej, de är jättedumt. Jag har ju suttit på utvecklingsavdelningen, förstår du väl? Ja, det är så här, vi måste ta in en svensk designer liksom. Hur fan ska vi få folk att dricka mer? Ja, men du vet ju själv hur det är när man har sockra i gängorna. Ja, det är stopp. Då går det inte. Det händer inte på en sån där verkligen. Nej, verkligen inte. Nu finns det en död sista kvar på chokladmjölken här som du kan ta. Ja, det ska jag kunna göra faktiskt. Tänk vad mycket julmust du kommer att vara imorgon nu när vi har druckit så mycket chokladmjölk ikväll istället. Otroligt goda groggar på den här chokladmjölken. Och så tycker jag det är så fantastiskt när man kan se en sån norrländsk bild på framsidan. Och det här är kanske inte en grogg de har helt på bild, men det är ju liksom för att det ska passa alla i familjen. Man skulle behöva ringa till någon med er och fråga vart är den så? Mm. Ja, bilden är ju tagen någonstans, men jag tror att det är norrut. De är ju lite stolta över Norrland, de här på Norge med er. Det är ju vi också. Även fast jag skulle väl inte säga att vi bor i Norrland. Vi bor ju liksom i Mellansverige om man tittar på kartan. Jo. Men Norrland vet jag väl inte riktigt om man kan säga att det är. Men det är ju... De kallar det för Höga Kusten. Men... Norrland... Ja. Det här. Norrland... I sig... Alltså... Ja, men alltså i Norrland, då är det... Det begreppet är ungefär lika brett som...
ja, nu ska vi inte gå in på det, men det är ju ett jävligt brett begrepp. Alltså Gävle är ju Norge också, eller Norrland också. Ja, på kartan är det ju det. Ja, det är otroligt. Ja. Nu kan jag inte äta de här chips, för nu har jag så jävla ont i den här magen så att jag håller på att skita på mig. Ja. Jag lägger tillbaka den där i. Ja. Brr. De får vara där och vila. Nej, men det är så. Nej, det, men det är så. Det var bra att den här scoren med dipmix inte innehöll jättemycket Carolina Reaper. Då hade det inte varit roligt nu, då hade den inte varit tom heller. Men om den hade varit tom, hade det varit ännu mindre kul. Ja, precis. Va? Men det är trevligt att du... Vad ska du göra imorgon förresten? Ja, jag kan berätta för dig att vi ska iväg. Vi har fullspäckat schema. Från 07.00? Nej, men från 08.00 i alla fall. Ja, så pass. Då ska vi iväg på ön. Äta julfrukost. Så ska vi ut. Utomhus ska man vara. Så 12-15 minus oavsett. Ja. Nu ska man ut och åka. Så det blir snow racer och det blir hela jävla kalaset. Mm. När börjar brännvinet att ramla ner? Kan det finnas en sån? Jag sa ju det. 8-0-0. Det är så pass. Ja. Fast inte för mig då. Nej. Utan som jag sa tidigare så jag blir full nu. Jävliga, jävligt. Farfar och farmor får dricka. Ja, farfar och farmor får dricka jävla med brännvin. Och så svågen då. Som mm. tränar taekwondo. Min svåger tränar boxning. Ja, taekwondo. Och då, han får ju dricka något jävligt. Han måste ju dricka. Han ska ju uppfylla graven. Ja, han kommer ju dricka något jävligt. Men han har ju liksom ingenting annat heller. Har de knullat fem barn? Nej, det är ju det jag menar. Han har ju ingenting nej. Annat att liksom spexa med. Ja. Så han har ju liksom bara det där. Ja. Alltså ja, nu är det så om man ju, liksom han, tänker att man ska... Han har en del kvar och liksom... Ja, leverera liksom. Man ja. Tänker att om man ska spex... Om man liksom verkligen vill visa upp sig inför liksom en svärförälder. Han har lite visat att han ska liksom axla manteln, om du menar. Ja, jag ja. Menar det. Har man liksom inte fått knull... Har man inte fått till det med hundningen... Då måste man visa hur brännvinstörst man är. Ja. Och idag gjorde han ju bort sig rejält. För han hade suttit och hållit sig onödigt nykter hela dagen. Mm. Det var ju inte kul för någon såklart. Och så, så... Nej, det var ju bra att han kom för själv. Fan, helvete är det på stereo. Ja, det var ju lite kyrkligt det där. Ja, det var det. Det tyckte jag trevligt faktiskt. Vill du höra en egen kyss med Sven Arefelt? Ja, det vill jag göra. Åh, Sven Arefelt! Jättehärlig låt. Vi hade... Ja, men jag tänker att nej, då har ju kanske inte alls så mycket att komma med. Så att då blir det väl att han får väl kasta, vräka i sig med brännvin då liksom. Ja. Och så kommer jag ju liksom sitta där och bara nej, men jag är inget sugen. Och så blir det som jag sa tidigare, att då säger man nej, men måste ni dricka på julafton? Det är ju barn, alltså jag till. Ja, du vet ja. En enda dag per år kan man väl liksom, det här är för barnen liksom. Nu får ni sluta. Och så dagen efter, på måndag morgon mm. Då är man först i kvarn. Då sitter man i dyngre och till frukost ja, jajamän. Då skyller man på idrotten. Ja, då är det hockey. Då är på sjön, då jävlar ska supas. Då måste man supa. Men idiot. Sport, vet du, det är någonting som kan få mig väldigt irriterad. Ja, men alltså, det här är ju liksom något annat ändå. Alltså, för min del är det ju liksom att då kan man åka dit och festa. Ja, jo. Absolut, jag är 100% med. Men det drar ändå ihop folket liksom. Ja, det förenar folk för en grej. Men det kan bli något helt annat. Verkligen ja. Men om det nu blir som du säger att Lass och Stuga kommer bli ett samlingsplats för spritfest under mellandagarna. Ja, men då är det ju otroligt. Jag hoppas verkligen det. Det skulle vara en sån fröjd för bygden. Alltså det, tänk dig en församling, alltså tänk dig en hembygdsgård som har varit liksom stängd i så många år. En hembygdsgård som kanske har gått med förlust och de kanske till och med har tappat bort nyckeln till dörren så de kan inte ens komma in i den församlingsgården. Och sen är det någon som väcker liksom intresse till liv, folks alkoholkonsumtion från en dag till en annan liksom bara stiger. Man känner en samhörighet med bygden, man känner att man tillhör en församling och man tillhör ett folk som liksom har en... Det är samma typ av folk helt enkelt. Och då blir det en viss... samhörighet som gör att det blir ett umgänge som är av sällan skådat slag som vi inte har sett på år. Ja, det har vi gjort, men vi har inte sett det på år 10 i alla fall. Nej. Och det är det där brännvinet som lockar. Och det är vedspisarna som gör sitt.
Ja, men folk är ju törstiga. De är extremt törstiga. Och jag tycker man ska med sig det där i bagageunderlaget när man har de här utvärderingarna i, dels kring allt från Riksantikvariegrogshusämbetet och i de analyser som då liksom så att säga påförs varje årsvis. Ja, ja, men verkligen. Det är verkligen så. Jag tror att det är Frank Sinatra som ligger och puttrar bakgrunden. Ja, det är det verkligen. Ja, han är ju liksom... Frank har ju ändå gjort sitt på ett sätt. Han är ju död nu, men han har ju ändå gjort sitt i många anseenden. När gick han ur tiden egentligen? Ja, det var förut. Ja, just det. Jag kan inte säga ett årtal exakt, men jag vet att det var alltså från nu och bakåt. Frank, jag hör hans röst. Hans cigarettbetonade Marlboro gälla röst. Jajamän. Nu ska vi se. Bring Cosby. Nej, men allvarligt talat, jag tycker att det har varit väldigt trevligt. Det är kul att de har ringt från både Enköping och Lycksele också, för det är ju som vitt skilda områden. Ändå verkar det som att det är väldigt trivsamt. De har även söderut. Vi har ju, man kanske kan höra i våra undertoner att vi är väldigt hatisk mot det som kommer från söder. Och det är väl egentligen bara på grund av att vi är vi är lite rädd samtidigt. Vi är lite rädd. Ja, man förstår sig inte på det. Man förstår sig inte på. Det är som tjejer. Man blir rädd. Oh. Men samtidigt vet man att Småland kan vara väldigt, väldigt, väldigt trevligt. Det har vi lärt oss av Eddie Medusa framförallt. Ja, gud ja. Och Målilla. Målilla Kohage. Eller vad var den hette? Den låten med Medusa. Oh. Ja, det hette något sånt. Fan, det är lite brusad, jag tror jag. Ja, det tycker jag verkar fantastiskt. Kan du inte nämna de här sakerna som du egentligen skulle aldrig vilja säga i radio? Kan du inte säga dem nu bara för att... De är sagt, de... Är de sagt redan? Inte idag, men i radio tidigare. Jaha, kanske, de... det är liksom... Jag vet vad de har sagt. Alltså, jävlar. Det har pratats en del. Fan, du har ju slutat där. Jag har ju liksom följt i mitt. Ja, men jag har ju druckit upp mitt, ja. Oh. Jag vet, jag måste göra det, men jag... det är så jävla fullt. Men är det inte skönt att ha den där bromsklossen i så att känna att jag måste vänta lite grann, sen ska jag svepa allt. Det känns jävligt bra. Man är liksom helt jävla färdig. Men ändå är man liksom... Men det är ju ändå en ljuv tid. Vi har ju jul 2023, vi är med på banan. Man har ju inte seglar i bild alldeles jävligt. Inte helt och jävla hållet. Nej. Jag försöker balansera dig nu med både brännvin och... Ja, det är mysiga tider med den här snö... Alltså, den snöbeklädda naturen som vi har utanför fönstret också är fantastisk. I den här bagarstugan som vi sitter just nu med vespis och brännvin. För det är väl liksom det som är huvudkriteriet för att man ska trivas i en bagarstuga i en sån här kväll i alla fall. Det är ju att man har värme och att man har brännvin. Men att man samtidigt har ett trivsamt sällskap. Man kan prata inför lyssnarna och man kan nämna det att det här ska bli en fantastisk helg. Det är lite grann som Ernst, fast han är ju inte den typen som har de här typen av... Alltså han sitter ju inte och figurerar med brännvinsdunkar hur som helst. Det vill ju inte han liksom skylta med, för då skulle alla komma dit. Alla skulle ju googla på Ernst Kirchsteiger och bara, vart bor han? Han har ju skitbra brännvin. Ja, men brännvin är ju liksom... Det är fantastiskt. Det är jävligt gott med brännvin. Ja, det är väldigt gott. Och det är nyttigt. Väldigt, ja, nyttigt. Men alltså, det är jävligt bra, för man märker ju det när man dricker liksom att... Ja, men man blir bra. Ja, sinnena skärps och liksom man blir pigg och smart och man fattar liksom lite rimligare beslut och liksom och de allt saker man säger tycker jag ligger i fatet mot för vad som är inom rimlighetens gränser också. Det är nästan så att man kan se in i framtiden. Ja, faktiskt. Det är lite sajda, menar du? Ja. Jag tycker, det ser ut som att du letar efter någonting att dricka. Ja, brännvin. Men det finns ju kvar här. Nej, men jag ska dricka mer. Ja, men jag ska, nu, nej, satan. Nu ska jag dricka julmustgrogg. Ja, det hinner du faktiskt. Mm. För det är ändå en det är 10 minuter kvar på det här då. Här var det bara vatten. Det var is. Ja. Take it easy, som de säger i staterna. Vi blandar upp en liten till med julmust och hembränd sprit från
Ja, det här är ju alltså från norra trakterna av Västerbotten faktiskt, i det här skedet. Är det det? Ja, det här är det. Är det här från Västerbottens brännvin? Ja, det här är Västerbottens brännvin. Nu kan man ju liksom inte säga, för det vet ju inte ens jag. Jag vet ju inte liksom fastighetsbeteckningen på han som har bränt det. Nej, det skulle man ju själv behöva veta. Ja, för man skulle ju vilja åka och hälsa på naturligtvis. Ungefär som man vill fara till Rickards traktormuseum i Helgum. Det ska vi göra reklam för igen. Ja, jag tycker det är jävligt. Ja, då måste man ha med sig ungdomarna. Där måste de få se. Det måste de få se. Ja. Det är jätteviktigt. Nu röstar de för extra timme här nere i Gävle. Men det kommer inte hända. Det blir ingen extra timme med Rickard Olsson. För han har inte någon möjlighet att köra någon extra timme. Det kommer aldrig gå en timme. Jag ser det i ditt ansikte att det finns ingen extra timme i ditt ansikte. Du har gjort dina tre timmar. Han är gamad. Jag känner mig inte så jävlsfull, men jag är så jävla proppfull i magen. Men du är också proppfull i idéer, känner jag. Proppfull i bra kärsle. Proppfull i idéer, ja. Jag känner liksom att idéerna sprudlar fortfarande, trots den lilla... Vi kommer runda av här kring 22.00. Ja, du får ju skjuts då. Rickard, det är faktiskt julafton imorgon, så det måste man vara hemma liksom. Ja, och dricka hemma. Ja, vi ska dricka hemma imorgon. Eller? Jag har gjort mina köttbullar idag, så att jag kommer inte ha någonting att göra imorgon, förutom att starta dagen med kaffekask. Eller vanligt kaffe kanske. Nej. Jag tror att det blir vanligt kaffe imorgon faktiskt, för att jag tror att liksom, kvoten per dygn av alkoholkonsumtion, ja, den har liksom kanske, den har ju... Men vi har ju kört 19-22 på uppesittar kvällarna. Det tycker jag var jävligt lämpligt ändå liksom. Jag det blir bra. Jag tror att det var 19-21 hela tiden. Nej, 19-22, tre timmar det var det. Ja, det har varit tre timmar. Då har vi liksom, jag har tappat en timme varje år då. Ja, det är inte så jävla märkligt. Nej, men det har jag ju. Jag känner mig jättepigg nu. Jag känner mig väldigt alert, och det kan ju bero på att jag har en eld i bakgrunden som ligger och puttrar i bakgrunden. Ja, det är jävla... Och det är en spisfläkt som snurrar på det. Ja, det är Julas spis, den svarta. Så fan, alla, jag är full, alltså en helt nyuppspullen grogg här. Kan inte du svepa den, och så tar du en till sen? Så att du är riktigt i fas när du kommer hem. Alltså, man behöver ju vara liksom... På något vis måste man ändå visa att man har varit... Alltså, du kan ju inte säga... Ska du äta någon mer dipp? Nej. Nej, okej, okay, vad bra. För då tänker jag så här, jag kommer, om jag sveper den här groggen, då gör det ingenting om jag spyr i dipskålen, va? Nej, det gör det inte, men det behöver ju inte göra det exakt inomhus. Nej, men jag säger inte att jag tänker inte lova att jag gör det. Men jag tänker bara att jag garderar mig för att... Så illa kan det inte vara. Det är ju jättegott. Ja, det är gott, men det är liksom, det är inte det som är problemet. Det finns inget utrymme här i magen. Det är fullt. Okay. Det är fullt. Ja, vi är klart, jag kan. Men du kan ju dricka ja, i och för sig. Jag har fortfarande 8 minuter på mig, jag ska svepa, så det är liksom inte så här. Men det man, måste ju ändå säga liksom, radiogrogglyssnarna har ju ändå hängt med. Jag tycker det är ju en fantastisk. Det är bra. Det är bra helt enkelt. Men har du Anders Larsson i bakgrunden? Ja, jag har inte spelat Anders Larsson. Nej, jag har inte spelat Anders Larsson på hela kvällen. Och jag älskar Anders Larsson. Jag hälsar dem härifrån att de tackar för att vi har räddat dem från Bingolotto och skit upp i sitta kväll. Och det har vi ju verkligen gjort. Bingolotto, det var ju bra när Leif Loket Olsson var igång. Ja, det var ju inte förra året. Han var korpulent och trevlig. Han gillar vi. Ja, Anders Larsson. Ja. Eller Billy Opel, det funkar det också. Han är för jävlig alltså. Ja, han är jävligt bra. Det är Kalle Moreus, den yngre. Ja, han har man druckit mycket till. Mm. Ska jag fantastiskt, kanske... men jag tycker det är så otroligt trevligt gamla... med allting som är omkring här. Jag ser massa trevliga saker här på väggarna. Det är tavlor, det är ljus och det är koklockor och sådana saker som de har hängt på bjällren. Det är ju det som är så trevligt här. Det är ju souvenirer här på väggen. Är det det? Eller på spiselkransen. Det är ju de här klockorna som korna hade på gården här förr i sina halsband när de var ute och gick på. Ja, just det, koklocksklan. Koklocksklan, ja, det är 4 stycken. Ja, en sitt på ett får ute i hagen. Så nej. Så vi ska veta ifall de rymmer. Det var ju en jävla svulstiga får ni hade. De är svullen. De blir jättebra. Ska svepa lite igen då? Ja, svepa alltihop här. Nej, inte alltihop tror jag. Okej. Okay. Det kommer inte gå. Eller det kommer inte stanna där nere. Nej, det far upp igen. Nu är det bilhopet.
Är det sjöss i groggen? Mycket bär. Är mycket bär med den? Mycket bär med den här bärmingsgroggen. Ja, men det är ju... Men smakar inte så mycket chokladmjölk längre. Det kanske nu försvann ett öga på mig. Ja, jag ser det. Jag ser bara ett av dina ögon. Det var ett, en klunk ifrån att ett öga slutade fungera. Ja. Det händer mycket på några timmar ändå. Man tänker så här, jag känner mig liksom, jag känner mig hyfsad i balansen. Då sitter jag ju bara på två skinkor. Ja, jag har ändå bara druckit i 10 timmar, så jag fattar inte. Ja, men det är en bra tid att sluta då, tycker jag. Ja, men det är ändå, man får ändå tänka så här att liksom, det kommer inte bli något bättre om man fortsätter. Det kommer bara bli längre. Fast längre är ju bättre ibland. Nej, man ska inte överdriva. Om det är penis alltså. Det är bättre att sluta tidigt och så börja tidigt. Ja, man ska börja tidigt, dricka tid och sen ska man sluta tid också. Jag har ju liksom tänkt att koka kaffe direkt på vedspisen när man bitter. Och så kanske man inte kanske dricker kask då. Man ska aldrig dricka på natten. Alltså det är, nej. Det är liksom 101. Det får man lära sig direkt. Det är därför jag flyttade från stan. Och det är därför jag ser de 6 åren som jag bodde i stan som ett... Alltså det är, jag säger det. Jag är 6 år yngre än vad jag är. För jag förlorade 6 år genom att bo i stan. Det var fullständigt värdelöst. Men jag kunde locka hem väldigt många män. Ja, man gillar ju män. Ja, det gör man. Knulla med killar, det är ändå kung det. Det är ju liksom mycket behändigare. Män vet ju vad män vill ha. Jag tycker det där är så jävla härligt uttryck. Så att jag, alltså det, här, det kommer han amma det, jävlar, brukar, det var mitt, jävlar, mitt citat är ju det. Med män finns det inga män. Nej. Utan då är det så självklart allting. Ja, det är det som är problemet. Det är liksom, ah, vi tänker lika. Så why not liksom. Nej, det låter ju ändå otroligt. Får man ändå säga. Så jag fyller 40 snart, jag vet. Gör du det? Är du så pass jävlig? Hur fan ska det gå till som då? Nej, men det är för att jag förlorade de där 6 åren när jag bodde i stan. Ja, just det. Sen kom jag på att jag skulle bo i skogen. Och då var jag liksom upp, då lev jag upp. Är då, fick det... jag färbo, då fick jag liksom den där färbokänslan direkt. Är det så det funkar? Ja, det är så det funkar. Men man måste ha de där åren också för att förstå. Jo, det är klart. Det är så klart. Jag kan liksom, nu kan jag uttala mig. Jag ska, jag, du vet, ungefär som en alkoholist, ja... som, eller någon som har suttit inne. Det är typ kriskriminellas revansch i samhället. De måste liksom sitta inne först för att kunna hjälpa andra. Och nu är det här att nu har jag gjort en sak och nu ska jag hjälpa andra för att slippa göra samma misstag som jag gjorde. Och det är det andra. Visst där är 190, va? Ja, det är 190 här. Ja, men då så. Mercedes 190. Ja, det är en jävla kaross. Ja, det är det. Jag tänker så här. Jag tycker det var kul att folk liksom har varit interaktiva liksom. Det var jävla och det var liksom Enköping. Junsele, Junsele var ju kanon. Ja, men det är det. Fan, ja, man älskar ju Junsele. Ja, det gör man. Ändå overkligt gränslöst ändå på något sätt. Ja, men det är för att det är trivsamt folk. Det är trivsamt folk alltså. Jag är ju central och jag är en gång från Gävle, från Skutskär. Ja. Vad för jävligt kul. Ja. Ja, det jävla drack vi brännvin. Det kommer aldrig glömma det där. Det var ett fruntimme som hon bodde granne med fastigheten som vi sände ifrån. Och så hade jag tagit ett kort på henne och satt liksom och, ja, du vet. Ja. Posera med en sån här sympatisk 5 liters förpackning med brännvin som du har här. Ja. Och sen så kom det fram sen att det där var inte så jävla bra att det där laddades upp på internet. Nej. För hon var nämligen anställd på Skatteverket. Ja. Tyckte inte alls hennes arbetsgivare om att det där måste ni ta bort. Ja. Jag har det där kortet kvar hemma, men det är offline nu. Ja. Eller ja. Ja, det ligger på en moln. Men det där var kul tycker jag. Det där, jag kommer aldrig, det där kommer jag aldrig glömma. Kan du köra det som utpressning sen? Om du till exempel vill att hon ska få att köpa hamburgare åt dig och sånt där. Ja, han heter Enrik, den där grabben som bodde bredvid där. Och det var hans fru som liksom, hon var liksom att... Nej, hon ville jävligt gärna. Hon, alltså, oh, fy fan, hon älskar ju brännvin. Hon hade ju enorma alkoholproblem. Mm. Men liksom, och det där utnyttjar man ju såklart. Alltså, självklart. Men det är ju en konstig idé. Men alltså, att hennes arbetsgivare tänkte ju samma sak. Liksom, det här måste vi ju försöka utnyttja på något sätt liksom att... Ja. Nej, nu har hon varit med i Radio, så då kanske vi kan göra oss om med henne på något sätt. Det gick inte. Nej. Fackerna slog ju bakut. De tänkte, där är du, tack.
Hon har väl fan gjort det en förtjänst. Ja, det var så de sa. Det var ju Unionen som klev in och sa, det ena behöver inte utesluta det andra liksom. Alltså hon ska vara radioprofil och liksom svensk mästare är ju. Ja, men det är bara kolla min svepning då. Det är bara kolla på Ingrosso, de är överallt. Hata Ingrossos. Bra, för de är överallt. Hata dem. De är som Kardashians fast i Sverige. Ja. Hata dem. Ja, men alltså det är gränslöst. Jag tål dem inte. Varför heter de ens sådär? Varför har de ens tagit sånt där fjant namn? Varför kan de inte heta Andersson eller Larsson eller Olsson? Inte tillräckligt unikt. Nej, det är väl det. Måste de heta? Nu skrev vi Peter Hallberg här. Ja, Indalen. Skärgården. Skärgården minns han. Han skriver, han har bara god jul skriver han. Han skickar en bild där på massa vindkraftverk som står i brand. Ja. Han verkar vara stort fan av grön. Och energi. Han är den som allra mest har gått i bräschen för att de ska spänna upp nya snurror. Vi ska hälsa till Skärgården. Ja, det ska vi verkligen. Lidens socken. Ja, det stämmer. Vi pratar mycket socknar här, men det är ju för att vi tycker om det gamla. Det är ju samma med kolagrog som uppfanns av, jag vet inte vem det var. Nu har ju inte dukat någon kolagrog här ikväll, för det har ju bara varit julmustgrog. Men någon har ju kommit på att julmustgrog är fantastiskt, ja, men det, är ju, men det kan inte vara vi. Nej, det, måste nej, vara det kan inte vara vi, utan det måste vara någon. Ja, jag tror att det är någon jävel i tiden. Någon förfader som satt där och tänkte att ja, men det där vore ju jävels kung att blanda grogg på. Och så alla satt runt bordet bara, mungiperna åkte rätt upp. Men man har ju undrat, man har ju funderat en hel del på det där med liksom, ja men du vet, första kolagroggen liksom. Vem som drack den liksom, och bara, hur tänkte de då liksom? Förmodligen så var det väl så att de fastnade i leendet så att du vet. Jag ska lägga upp den här bilden med Skatteverkstjejen på Discord så alla får se. Sen inte jobbar på Skatteverket idag. Nej, hon vart avskedad. Nej, men jag tror inte hon vart det. Men hon var bara jävligt glad. Hon gillade brännvin och allt det där viktiga. Ja. Det tyckte jag var jävligt bra. Jag vet inte. Skatteverket, ja, de har egentligen inte så jävla mycket att säga till dem. Nej, ändå har de ju ganska mycket att säga till dem. Fast det kanske inte mot eleganterna från vidderna. Nej, inte eleganterna från vidderna. De har då kan de inte göra något. Då kör de meter 340, vet du, jävla nauda. Ja, verkligen. Nej, det var tidigare där, för fan vet du, det var liksom frid och fröjd, allting var kanon. Ja. Men nu är det annat, idag är det liksom hysch-pysch och allting. Du kommer tillbaka, allt går i vågor vet du. Jo, oh, det gör väl det liksom. Jag tror Norrland ligger i framkanten då, det är en frizon för alla Sverige-bevakare. Men man kan göra vad man vill uppe över, vet du. Det är inte så mycket folk vet du, det är det ingen som säger en heller. Kan man njuta av sina hembärer och hembränt och... Nu känns det som att jag kommer kunna svepa den här dö sista. Bra, men då kommer du bli i riktig fas sen. Och vad fas innebär i det här läget, det vet vi inte. Vi sänder på övertid för övrigt. Riksantikvarie Gruggsukarbetet har gjort ett utslag. Där var det svept. Och de säger att det här gick fantastiskt bra. Nu var det svept. Jajamän. Den sista groggen är ner i jävmågjäveln. Det är den lilla magsäcken på Olsson. Det är faktiskt otroligt egentligen. Ja, men det är väldigt gott. Ja men visst är det det. Det är fantastiskt. Ja, men det måste man säga. Man har... Nej, men vi har ju haft en jävla trevlig kväll. Och det är ju som alltid. Man är ju hembygden kär. Och man känner ju liksom att man hör ju liksom, man har ju en hemvist som är fantastisk. Och nu när vi har fått så mycket snö, det är ju gudomlig känsla. Vet du, jag for upp i skogen här idag, för du hade tog med oss. Och så får vi över och så åkte vi upp på Antöman myran först. For upp till stugan, så får vi bort förvirra i myran och så ner bort i, så vi kom ner vid hembygdsmån på andra sidan och sanggropen och där. Ja, det blåste ju lite grann där det var öppet. För det var ju nordvind, det är lite evigt. Det är nog fortfarande kanske. Ja. Men det var ju för jävligt trevligt alltså. Nej, det är riktigt bra. Jag tycker alla i det här landet ska jävligt. Jag tycker, det måste jag tala om. Jag blir vansinnig när jag lyssnar på Ring så spelar vi. Och de ringer in på det där programmet. Och jag måste slå av varenda jävla gång. De har ju sittit och berättat om att de har precis kommit hem från sin utlandsresa. Och de trivs inte hemma.
Och det där kan jag störa mig så jävligt på. Det var ett sånt fantastiskt land att bo i. Och man kan, vet du, alla årstider som är i det här landet. Och framförallt nu den här vintern då sörlänningarna har fått tag på vintern också. Vet du, det är otroligt ljuvligt. Då kommer en bil, det kanske är din buss. Det kan det mycket väl vara. Det är en vit, nazistbil såg ut att vara. Nej, det är väl dags att börja runda av nu, ja, och plocka ihop detta. Så att... Alla som lyssnar på Radio Grog, var nöjd med att ni bor i Sverige och aldrig utomlands. Sverige är världens bästa land. Det kommer ni att kunna skriva det på en lapp och så får era ättlingar ta reda på det där sen att ni har skrivit det där. Och så sen bara, ja, de hade nog rätt. Fan, vill man vara i Saharaöknen nu när man kan vara här och dricka grog och åka skoter? Nej. Det är något jävligt. Och det finns mycket bra med min. Nu skriver de här. Jag är utanför nu. Ja, då ska vi plocka ihop lite grejer. Ja, men god jul hörni. God 23 är det nu då. Det är ju 24 måndag för det aktliken. Jajamän. Jag tycker det är så jävla bra. Var nöjd med att ni är svenskar. Och att ni bor i Sverige. Ni kan ju vara nöjd med att ni är thailändskar också. Det ska vara jävligt bra. Hos snusgubbarna. Fast ni bor i Sverige i alla fall. Ja. Men ni bor i ett bra land. Gud ja, det ska man inte glömma bort. Nej, det ska man jävlar inte glömma bort. Man ska vara stolt över att man har fått förmånen att vara här. För här har vi både vedspisar och hembränt och mjölkko än så länge också. SRB och SLB och det är fjällkor och det är, vad heter de andra? De heter ju Charlie och ja. Man ska komma ihåg det där. Det är mat som är viktigt. Det är mat och folk. Och så vill jag göra en reklamgrej till för alla som har barn. Titta på Dunderklumpen. Nej, det är för jävla. Det är för jävla bra. Dunderklumpen ska ni kolla på. Beppe Wolgers. Mina vänner, vi får tacka så mycket för Radio Grogg 2023 och önska alla en god jul. Drick inte så lite inte. Man kommer att dricka för mycket och Nej. Vi kommer att komma tillbaka naturligtvis under 2024. Räkna med det. Vi uppe sitter kväll och kanske påsk. Förhoppningsvis. Ja, men vi måste ju bli lite mer nästa år. Det får man ju faktiskt säga. Vi har ju varit för lite nu ändå. Ja, det kommer bli mer. Och vi kommer komma tillbaka. Var så jävla säkra. Är det någonting man kan vara säker på så här, men fan det. Drick chokladmjölk från Norrmejerier med hembränt i. Det är jättegott. Det är för jävligt gott. Det blir otrolig känsla i kroppen. Det är ju så här det blir, precis som vi känner oss nu. Det är så det blir och det är Norrmejeriers fel. Eller rätt. Eller vad fan man ska säga. Men det är väldigt, väldigt bra gjort i alla fall. Ja. Nej, nu tror jag vi får tacka för oss. Ja, god jul. God jul. Och vi sörs vidare. Ja, men god jul säger jag. Fantastiskt att ni har lyssnat. Fantastiskt. Det gillar jag.